Så där, då säger vi hej och välkomna till alla som har tittat in för att följa oss på Swecup Race nummer 3. Jag heter Conny Björnhall och idag har vi med oss en gästkommentator. Så vi säger ett stort och varmt välkommen till Jon Värme. Hej och välkommen till oss, Jon. Tack så mycket. Välkommen hit. Ja, det är kul att få vara med här och se hur det fungerar allting. Ja, vi ska återkomma till det jättemycket. Det är jättespännande att ha dig här. Men som sagt, det är inte bara jag och Jon som är här, utan vi har ju också med oss oraklet från Göteborg, Anders Ek. Hallå, Anders. Tack så mycket. Ja, kul att vara här. Tredje deltävlingen i Sverigecupen. Det går fort. Snart juluppehåll, men en tävling kvar som sagt innan vi får checka lite julskinka och öppna julklappar. Så det ska bli kul. Så tack så mycket för att jag får vara här ikväll igen. Ja, men absolut. Och som sagt, nytt för den här gången då så är det ju att vi är tre stycken som är med idag. Och det kommer primärt vara Jon och Anders som sköter kommenteringen av det här loppet. Nytt också är att det här är sista loppet på den här Swecupen som vi producerar helt och hållet själva. Så från och med i januari så kommer produktionen att skötas av världens bästa streamingföretag, ZMS Streaming Studios, som kommer att sända våra Swecup under hela januari, februari. Det kommer att bli sjukt häftigt, det ser vi verkligen fram emot, eller hur, killar? Ja, det kommer att bli grymt kul, riktigt roligt. Yes, så att det kommer ni att få mer info sen om när det väl händer och sker. Men som sagt, idag så är det ju en sprintbana, eller vi ska säga så här, det är ett poänglopp på en kritbana, och den här kritbanan har ju, den befinner vi oss i, den heter Glasgow Crit Circuit, och det här var även en VM-bana, så att många av de svenska tjejerna har ju kört på den här banan. Mm. Ja, vi hade ju många svenskar till start i fjol på under VM. Mika Söderström var det ju som körde bäst då. Även hon till start har ju inlett den här Sverigecup-säsongen fantastiskt bra med två andra platser. Det är intressant att se vad hon hittar på för någonting idag. Men det känns väl som det är en typ av bana som passar henne väldigt bra. Ja, men absolut. Jag tänker vi kikar lite grann på banprofilen också på den här banan, och den är ganska kort, den är 3 kilometer lång, och ja, den är ganska kuperad för att vara en crit eller en sprintbana faktiskt, så att man kommer att se en hel del backar på den här, och så sen har vi två stycken sprintar, och som ni ser här då så är det den här röda och den gröna. Tittar vi på banprofilen så ser ni här att de här sprintarna heter då Clyde Kicker och Champions Sprint. Och Jon, du känner ju till den här banan utan och innan. Du har kört den extremt många gånger. Vad är det för bana egentligen? Och förklara för oss upplägget ikväll kring det här med sprintarna och poängen. Det är en väldigt punchy bana. Man får typ aldrig vila. När man har gått för en sprint då, och helt plötsligt så kommer det kanske några sekunders vila, och så blir det lite uppför när man tänker på Kicker Clyde. Champions Sprint.
Då har du ju jobbat mycket upp och ner och kanske få lite vila, så ska du göra en väldigt lång sprint. Så vill du återhämta dig och sedan förkorta på, så ska du ladda om för en ny sprint. Har vi lagt upp det för. Jag har varit snäll, så jag har inte gjort så att man ska köra två sprinter per varv. Utan snarare två täta sprinter, ett och ett halvt varvs vila med möjlighet till utbrytningar. Det kan hända saker hela tiden för den här banan. Ja, det låter som du verkligen har varit jättesnäll ikväll, Jonas. Ja, men det är en tuff bana, precis som du säger. Det känns lite som en klassisk crit-bana, både så här på Swift men sen också så som man kör utomhus. Så det känns ju som att det gäller att vara med direkt ifrån start idag, för det lär ju gå fort, tänker jag. Det kommer gå fort. Vi sa ju också det att det är många av tjejerna som har cyklat den här banan tidigare, och vi vet också att det är många cyklister som har tränat väldigt mycket på de här banorna som är i Skottland. Men berätta också lite grann, det här är ju faktiskt en kopia av hur det faktiskt såg ut i Glasgow i somras också när folk cyklade utomhus. Så att om vi säger så här, nu har vi lagt, du var lite snäll sa du, vi har inte dubbla sprintar på båda. Men hur taktik och lite så här, vart tror du att det kommer att ske mycket saker? Kommer folk att gasa hela tiden här ända från start, eller kommer det att finnas lite bättre eller sämre partier att göra någonting på? Jag skulle vilja säga, med tanke på att inte vi körde sprint på Lidin som har gjort på många serier innan, bland annat Swift Racing League, så kommer det kanske gå lite lugnare den här starten. Och sedan kommer alla boosta för första Kiki Clyde. Där kommer det nog att gå extremt hårt. Det är ju bara först över line som gäller. Det är ju inte tid. Så det är ju också lite näs man draftar igenom. Och så man verkligen sparar krafterna och klarar det sista innan man passerar vännen. Det är där vi är ute efter att se då. Sedan finns det då möjlighet, med tanke på att det är ganska långt till nästa sprint. Då kan ju någon få för sig kanske att jag testar att dra sönder fältet här emellan sprinterna då. Och då tror jag det kan vara det böljande partiet efter Kicker Clyde. Man tror att man har lite återhämtning och då kanske någon som sätter till någonting. Vad tror du liksom att det kommer spricka upp tidigt under tävlingen idag, Jon, eller utifrån klisterna som är här idag, eller tror du ändå kommer vara liksom ett hyfsat samlat fält långt in i tävlingen? Jag tror det kan spricka redan på varv 2. Varv 2 och 3 här i A, för att dels inte jättemånga deltagare på damsidan just nu idag, och då det gäller att de är verkligen vakna när det väl händer. Som vi pratade innan, Mika Söderström, hon har ju en ruskig sprint. Och då gäller det för de andra att hänga på. Och gör man inte det, då kommer det ju bli en lucka som är väldigt svår att ta igen. Även om man tar det lite lugnt efter första sprinten, så kommer det nog att kännas i benen. Och för att kunna komma ikapp. Men de som du som är väldigt erfaren Swift-cyklist och också duktig sprinter, om man ser just alltså de här crit-tävlingarna kontra ett vanligt race, hur viktigt är det liksom med hur man tänker inför race? Att jag tänker uppvärmningsmässigt och så, är det någon skillnad när man ska köra crit kontra om man kör ett vanligt Swift-race, om vi säger så? Ja, när det gäller sprinter, här har man inte så lång tid innan första kommer backen, så man måste ju vara rejält uppvärmd, helt klart. Sedan så en sprintbana, det passar ju väldigt explosiva åkare, och så gäller det att kunna återhämta sig så snabbt som möjligt. Om man ska är mer en endurance rider, så då tycker jag personligen att hänga med första sprinten och sedan går man för det, så gör man långa dragningar för att spräcka fältet, för att låta sprinterna, de som gör sprinterna då, får slita lite extra för att hänga med. Så det kommer vara två skepnader på racet. De som är bra på att sprinta, de vill ju ha korta, snabba och återhämta. Sen så har de som vill ha längre, de vill gå för längre, tror jag.
Men du som, Jon, tänker du som coachar mycket och sånt här inom Swift och så nu, hur lägger du upp tävlingen för de som du coachar? Är det så att man ska försöka gå för alla sprintar eller lägger du upp de olika partier? Som att man går för ett block utav sprintar och sen försöker spara lite, eller hur tänker du? Har man ett par åkare, då delar man ju på jobbet för det ska bli så bra för laget som möjligt. Sen har man ju, nej men jag har inte dagen, säger någon, då kan den offra sig tidigt för den som har dagen kan få lite vila i början och sen kunna gå för det efteråt. Men man har ju olika åkarprofiler och sen är ju när man väl startskottet går, då vill ju alla vinna, så är det ju. Spelar ingen roll om du ska bara hjälpa gruppen. Men det blir ju inte så att man har ju lite koll. Ja, men nu är det en teamåkare. Ja, men då jagar inte jag i katten och det gör man ju inte. Utan då låter man ju andra ta det jobbet. Vi får en fråga här samtidigt i livechatten från Marcus här. Är det poäng för flera moment under samma race eller är det först i mål på sista varvet som gäller? Och det är ju, då kan vi ju säga att det är ju poäng ute längs banan som man samlar ihop under olika sprintar då. Och sen så samlar man ihop flest poäng och den som har flest poäng vinner. Ja, det stämmer. Ja. Så ligger det till med 2:40 kvar till start. Ja, kul att ha dig med idag Jonas. Ja, det är riktigt, riktigt roligt. Ja, riktigt, riktigt kul. Du har ju till och med representerat Sverige i Swift-sammanhang. Vi kommer att diskutera och prata lite om det lite senare också, tänker jag. Men riktigt kul. Ja. Ja, absolut. Det känns som en jättebra förstärkning. Vi är oerhört glada att du är här, Jon, och gör oss sällskap. Vi står ju nu i startfållan när det bara är dryga 2 minuter kvar och just nu så kikar vi in på Emma Belfort som står lite för sig själv i startfållan. Och då ser vi också att Emma har nya kläder för dagen, eller hur, Anders? Ja, precis. Har bytt team inför den här veckan här nu och representerar e-sport race team här då, första tävlingen idag. Kul Emma att Emma är med också. Hon vann ju den första deltävlingen när vi körde live nere i Göteborg på Lynk & Co. Då körde hon väldigt, väldigt starkt. Sen var hon ju inte med förra veckan då Åsa Fast Berglund vann i A-klassen. Men idag är hon med igen. Får se vad hon hittar på. Hon kanske inte är den där supersprinten, kanske hon inte har, men hon kan ju köra fort och väldigt hårt länge. Så det ska bli väldigt intressant att se vad Emma hittar på idag. Ja, vi får se. Tyvärr så ser det inte ut som att Åsa Fast Berglund har möjlighet att vara med idag. Vi ser inte henne i startfållan än så länge i alla fall. Hon kanske dyker in här, men vi får se. När vi nu liksom pratar om det så kan vi säga det också att vi har precis fått reda på att finalen av Swecup kommer att gå live i Stockholm på Kungsträdgården i Volvo Cars lokaler. Så alla som befinner sig i Stockholm då, boka in den måndagen för då blir det en riktigt, riktigt kul final. Det måste ni göra. Då vill vi ha massa med folk i Stockholm, i Kungsträdgården. Massor av folk, ja precis. Men då är det bara 30 sekunder drygt kvar så då lämnar jag över till er grabbar så kan ni få guida oss i mål. Och som sagt, har ni frågor eller funderingar, använd er gärna av chatten i YouTube så ska vi försöka svara på de frågorna också allt eftersom. Så kan jag säga det också att det är den 5 februari då som Sverigecup-säsongen gör sin sista deltävling och det är då vi kommer att vara i Stockholm och köra där med 5 sekunder kvar till start. Ja, Jon Werme med oss här idag. Vad blir viktigt att tänka på nu när starten går här för de här damcyklisterna? Nej, det är jämnt hårt tryck här fram tills varvet startar. Det kommer säkert vara någon som trycker på för att få upp farten. Men jag tror nog ändå kommer vara rätt samlat här i början. Ja, vi följer Emma Belfort här nu på första varvet här nu inför den första sprinten. Emma som kanske inte har den där supersprinten måste kanske försöka skapa någonting ute längs tävlingen här för att samla poäng. Håller du med om det? Ja, det skulle jag nog kunna säga. Hon kan inte ha de här höga wattmaskinerna som krävs för själva sprinten. Men vi har ju alla sett Emma. Hon har ett jäkla anamma. Så
Hon ska man se upp med även om det är en sprint. För jag tror att hon är så pass race smart så hon kan drafta sig igenom gruppen och ändå få en bra placering per sprint. Mm. Vilka andra så här stora utmanare ser du inför dagen? Medan Mika Söderström pratade vi om tidigare. Där stod en av favoriterna inför dagen, speciellt med den formen som hon besitter just nu. Men vilka andra tror du kan blanda sig i den här tävlingen idag om att vinna? Ja, det har ju, jag tycker Embring, hon är ju en väldigt bra åkare. Och Svärdström. De är väldigt taktiskt duktiga och har bra sprinter också. Så de kommer samla mycket poäng där. Mm. Sedan har man några uppstickare, så vi har Johanna Tidholm. Hon är ju mer som en endurance, hon bara kör, matar. Hon har kanske inte de här höga vatten heller, men hon är väldigt stark på längre spurter om hon vill förstöra för de andra. Mm. Det finns väldigt många. Mm. Vi ser här att det går mycket höger och vänster och lite småknixa lite här och var. Och så där, liksom, vad skulle du vilja säga om den här banan? Vi var inne på lite tidigare med de som är nytillkomna tittare. Då, liksom, hur jobbig är den här banan egentligen? Det är en väldigt kuperad bana och det gäller verkligen inför varje sprint ha rätt position. Och tittar man här nu så är vi ju på gång för första sprinten. Mm. Och nu gäller det ju att verkligen ha sig en bra position när man går in i backen och vet att man kan drafta igenom gruppen i första högerkurvan här när det planar ut. Bygga fart för att sedan vara riktigt explosiv när vi kommer i sista backen som vi ser här på toppen. Mm. Ser vi Anna Tidholm som växlar upp, Ida Ossiansson också där, Mika Söderström. Nu ser vi, nu börjar vatten. Ja, nu är det rejält höga vattsiffror här och så ser ni portalen där framme och då ska den första poängen delas ut då. Ja, och vi ser ju Mika som kör som vanligt, hur stark som helst. Mm. Det känns som hon har bra kontroll över den första sprinten där. Det är ju Mika som tar den för, vi ser om vi får upp de resultaten där också. Om du får upp det första, får du gärna det. Jag kommer kolla upp resultaten när det kommer. Mm. Och vi ser ju att det här blir ju direkt ner för man vill vila. Och ni ser att det är långt utdraget och då gäller det att i den här vänsterböjen måste man trycka så man kan komma ikapp när det väl händer. För annars får man kämpa rätt så hårt. Mm. Ja, det är inte direkt någon vila efter den första sprinten. Alltså det går väldigt följande. Ner, alltså. Ja, väldigt följande. Så att vi ser redan nu att det är cyklister som får problem att följa här nu efter den första sprinten bara. Ja, och det är det jag menar att här går det riktigt hårt och tufft. Nu vill säkert några vila här inför nästa backe. Mm. Och det är de tre som ligger på eftersälken här nu lite. Nyman, Belford och Rönnqvist. De kommer ju få jobba hela vägen för att komma ikapp i gruppen. Mm. Spännande. Men nu har de ju tur. Nu har vi alltså tappar här nu. Ja. Men det är 2 sekunder och jag tror hon kommer jaga ikapp det. För första gruppen gör ju inte så mycket, de vill ju återhämta sig. Och hade vi haft en sprint till här nu direkt, då hade det ju varit kanske tuffare. Då hade det varit jobbigt. Då hade det varit väldigt jobbigt, ja. Ja, nu kommer Emma Belfort i kapp och då ser vi att hon går upp direkt egentligen där i tät. Och är det en liten fartökning ifrån henne där att hon försöker hålla den takten? Vi ser direkt att Mika Söderström förstår allvaret i det där och vill liksom täppa till den där lilla luckan. Hon vill inte släppa iväg någon Emma Belfort idag, inte. Nej, och det tror jag kan vara ett klokt beslut. Ja, det brukar ju vara det. Det brukar ju vara det. Att inte vilja släppa iväg Emma, för det har vi ju sett hur det har gått tidigare. Ja, hur långt är vi kvar nu till den andra sprinten? Inte alls. Ja, nu är det egentligen ett varv. Så här går ju 3 stycken helt i onödan på en sprint. För det är inte förrän varv 2 den kommer. Så det är nästa varv sprinten kommer. Så då offrar de lite energi. De har kanske inte läst Racebook fullt ut. Och då har de offrat lite extra power, några tändstickor mindre inför nästkommande 10 varv. Ja, vi ska ju säga det. Totalt så ska det köras 36 kilometer. Så det är ganska lång sprinttävling, är det inte det, för att vara Swift-sammanhang? Absolut, det är det. Ja.
Emma Wennerfors upp i täten. Ja, precis. Nu försöker hon sätta lite tryck på det här. Mika Söderström direkt uppe på pedalerna där. Vi ser att det, hon vill inte släppa iväg någon Emma. Men nu går det fort alltså. Nu går det fort. Emma Wennerfors som tidigare släppte vid den första sprinten. Nu attackerar hon 7,2 watt per kilo. Nu menar hon allvar ganska tidigt in i tävlingen här. Och Mika Söderström direkt upp på hjulet där. Spännande, spännande utveckling här på bara det andra varvet. Vad säger du, Jon? Ja, det är lite spännande. Det kanske var lite tidigt känner jag att trycka de här matcherna, men det är ju roligt när det händer saker, och det är ju det som gör Swift och Crit Race, som vi kallar det, väldigt roligt. Det händer saker hela tiden. Ja. Offensiv körning premieras alltid. Jag ser att de i gruppen är fortfarande relativt samlad, men det är Emma Wennerfors då som är i tät och bombar på rejält, och då är vi på väg in mot den andra sprinten nu då. Nej, nej, nu är det ingen sprint, utan den kommer ju på Champions sprint här. Om ja, just det. Men det sedan är det allvar, och sedan så direkt så kommer ju backen efteråt. Mm-mm. Så nu, det här är ju lite återhämtning. Och sedan så får du en Champions sprint. Rensa lungorna fort som attans, och sen ladda om för nästa. Och då är det ju Kitke Klaj den här backen igen. Sedan har man ett och ett halvt varv vila igen då. Mm. Vi får en fråga här från Algot. Jon, hur vet man att sprintarna som är viktiga är? Ja. I det här loppet så har man ju fått reda på det i Racebook. Då har vi ju lagt ut vilka varv, vilka sprintar som gäller. Och då behöver man vara lite up to date. Det har gått ut till lagkaptener för de större lagen, och sen har vi lagt ut det på Facebook då, på olika sajter där, så att folk ska kunna läsa sig till det. Mm. Och vi ska säga det, varför du har sån stenkoll på detta, Jolle, också. Du sätter ju med i tävlingsgruppen för Svenska Cykelförbundet och är med och sätter banorna och sånt här. Så ja. du har ju, man kan säga att du är liksom racebooken. Ja, det är mig man kontaktar honom om det är ledsen. Ja. exakt. Så hur långt har vi kvar nu till nästa sprint då, du som har stenkoll på detta? Ja, nu är det ungefär 1 kilometer. Mm. Så kommer det Champions sprint. Och här är det, finns det ju olika scenarion. Det är lite tidigt att avgöra än, men det kommer ju här nu en liten chikan, och sedan är det en liten uppförsbacke. Där vill man ju alltid ha bra tryck. Mm. Och inte falla tillbaks. Sedan strax innan vänsterböjen mot Champions sprintrakan, det är om 2 böjar, då vill man ju ha positionen för att kunna drafta igenom. Mm. Jag ser att Evelina Bermand går väldigt tidigt, och så drar hon Emma Wennerfors på hjul. Mm. Är det lite teamkörning vi ser här nu eller? Jag skulle nog kunna tänka mig att Evelina drar upp där. Mm. Så Emma kan ha ett litet försprång på en sekund till några åkare. Och Mika trycker ju grymma 12 watt per kilo på att jaga i kapp. Ja, de kommer fort där bakifrån. Men frågan är om hon kommer hela vägen fram. Nej, inte riktigt hela vägen fram kommer hon där. Men får se om hon fullföljer där också. Men det gör hon inte. Men det sträcks ut mycket på de här sprintarna. Absolut. Mm. Då tittar vi på Kiki Clyde, ska vi se. Kiki Clyde första då. Då var det ju Mika först. Caroline Augustsson, ESRT. Lisa Hermansson på tredje plats. Tittar vi på Champions Sprint som var nyss nu då. Då var det ju, ska vi se, det har inte kommit upp, det är inte uppdaterat än. Men vi har i alla fall på första sprinten är det som var Kiki Klein. Då är det ju Mika Söderström, Caroline Augustsson, Lisa Hermansson som tog topppositionerna. Mm. Ska vi se, nu måste man ju ladda igen. Ta igen tiden, för att nu är det ju på gång för en sprint igen här direkt. Så man måste vara vaken. Det är lite tajtare mellan de här sprintarna alltså. Ja, yes, de här två är tajtare, och sedan så blir det igen. Mm. Då
Och ser vi att det sträcks ut också lite. Det är några som har tappat Ida Ossiansson som körde bra förra veckan där. Lovisa Nyman också, Frisk, Rönnqvist. Anna Embring har tappat lite också nu. Det splittras upp lite mer nu alltså, gör det. Ja, det är det. Här måste du hinna återhämta dig för att kunna vara vaken igen. Så att det är en otroligt inspirerande bana för sprintare det här. Sen är det kul att se att sådana som kan mata mycket vatten längre tid är med här och sätter färg på loppet också. Mm. Johanna Tidholm där, Mika Söderström, Evelina Bermander, Lisa Hermansson, Anna Svärdström, Emma Belfort långt ner där. Ja, mm. Vi har Emma Belfort i 4 sekunder efter nu, så gäller tätgruppen. Men vi har Evelina, Lisa, Mika och Johanna i travfront. Jag tror ju Katrin Nilsson och Svärdström kommer ju vara i kupphop där nu också, ja. Så det här är ju en sextet som kommer att köra rätt så hårt tror jag. För jag tror inte de samtidigt vill släppa upp Emma. Nej, precis. Jag tänkte det var Anna Embring också. Där har ju tappat nu 11 sekunder bakom täten. Och så Emma också, ja. 4 sekunder då. Det är ju, känns ju som Emma nu är lite ingenmans land där och försöker jaga för att ansluta upp till den här gruppen. Men det är klart, då kommer vi säkert samarbeta för att försöka ansluta helt enkelt. Men det är ju inte nog helt lätt när det är så här duktiga cyklister i tät. Nej. På väg ut för då, och hur långt har vi kvar till nästa sprint nu då, Jon? Nu är det ju ett helt varv kan man säga härifrån, så är det ju Champions sprint igen. Mm. Så det är lite längre vila helt enkelt nu då. Så då, ja, håller de inte bra tryck nu då, så kan ju Emma ansluta upp till den här gruppen helt enkelt. Ja. Men Evelina Bergman, känns som hon har bra tryck idag. Alltså. Det känns som hon vill försöka skapa någonting här. Eller är det just det att hon... Nu kör de ju samma team, tänker hon, Emma. Men hon trycker ändå ganska höga siffror här nu på det här varvet. Trots att vi inte har någon sprint. Ja, men ser man så är Emma 2 sekunder bakom. Jag tror inte att... man kör lite. Vi har olika åkare i ESRT. Så har olika... bra i... spurtar eller om de är lång. Och Evelina är så här mellanting. Hon säger att hon inte kan spurta, men hon har ju visat att hon kan det idag i alla fall. Ja, verkligen. Vi får revidera om henne lite, tror jag. Ja. Men jag tror att om två, alltså om 30 sekunder, 40 sekunder, då kommer Evelina eller Emma vara ihop med de andra. Mm. Men nu är det ju ett varv då till nästa spurt. Och nästa spurt blir då Champions sprint. Mm. Ja, då gäller det att försöka återhämta sig så mycket som man kan här nu då. När man är inne i den här delen av tävlingen nu då, samtidigt som Emma Belfort går i tät och ser att Mika Söderström ställer sig upp direkt upp på pedalerna, även om Emma har legat lite efter, så vill hon inte riskera att Emma ska göra några busar nu på det här varvet. När man har varit inne i den här tävlingen nu, när man kommit in lite i den då, Jon, vad blir viktigt att tänka på nu här det här varvet? Ja, det här varvet är det ju egentligen att spara så mycket energi som möjligt fram till nästa sprint. Och sen då vad heter det, så här långt in i tävlingen så är man ju, det är ju hög puls på alla. Och det är väldigt svårt att få ner pulsen under det här racet. Även om du bara ska trampa runt så måste du ta i på 2-3%. Så att... du får aldrig någon vila riktigt på den här banan. Om vi tar och tänker oss till Crit City. Där har du ju väldigt mycket vila på en sån bana. Mm. Den finns ju inte här alls. Nej, nej. Tittar vi på Champions Sprint senast så var det Evelina som tog det före Emma och Mika trea. Mm. Se på Swift Power här. Det känns som Evelina har en väldigt bra... ja, bra form är sig in till dagens tävling. Kör offensivt och starkt. Ja, lite av vårat sinne och vilja köra offensivt också. Mm. Men nu ser vi att hon har gått ifrån där och har en liten lucka ner till de övriga. Mika Söderström ställer sig upp på pedalerna och vill försöka täppa till den här luckan lite mer. Och Anna Svärdström följer med också. Ja. Ja, nu går det fort faktiskt. Det går fort. Mm. Och...
När man kommer över krönet som är här efter högerböjen så gäller det att ha fart på pedalerna så man verkligen får med sig farten i utförsbacken. Det är superviktigt. Mm. Hur viktigt är det med det här? Vi har ju snackat om det tidigare med de som kanske inte är så insatta i Swift. Liksom det här med själva tajmingen i de här spurterna. Hur viktig är den? Eller är det bara att köra? Eller måste man liksom sätta tajmingen för att få en bra spurt? Det är väldigt viktigt med timing i dagens Swift. Vi har ju, man vill alltid ha någon på hjul framför så man kan spara lite energi och få hjälp i de här hastigheterna. Och sedan bara explodera just de sista 50 metrarna om man inte vill gå riktigt för en långspurt alltså. Men hur mycket hjälp kan man ha varandra? Folk kanske sitter där hemma och förstår inte det här med teamkörning, ett dataspel så här. Liksom. Men hur viktigt är det att man har ett team på det här sättet som kan hjälpas åt? Jag skulle vilja säga att det är otroligt viktigt. För att som man säger, har man olika egenskaper så kan ligga här och pumpa höga vatten längre tid. Då hjälper de i vårat, eller i det här fallet kanske sprintarna, får ligga och vila bakom dem. Du kan ju spara 30-40% när du ligger i draft. Om du ligger på tredje, fjärde hjul. Och det är ju väldigt mycket energi som du kan bygga upp till när du väl behöver göra en explodering. Då. Samtidigt nu ser vi då Evelina här nu som har en lucka och så 3 sekunder bakom där Mika Söderström. Du har ändå splittrat så upp på det här varvet en del. Mika kör stenhårt där för att försöka ansluta upp till Evelina nu och... Ja. Nedanför så är det ju en lite mindre grupp då utav cyklister med, eller 3 cyklister där. 4 är de här, Johanna Tidholm, Finns Nilsson, Lisa Hermansson och Svärdström som försöker jaga då. Men det hände egentligen mer på det här varvet än vad vi trodde kanske. Ja, det gör det. Och så här, de ser Evelina och Mika, de går inte riktigt så hårt för sprint och så var det här varvet heller. Nej. Utan det är ju snarare på om tredjeplatsen som de gick, Johanna, Lisa och Katrin då. Men nu är den sprinten gjord då och sen så nästa sprint, när kommer den? Den kommer nu i Kicke Klein. Så det är direkt på det igen då, så det är ett tufft varv det här då. Ja, jag vet inte, något hände med Evelina, hon har noll vatt. Hon har nog fått en dropout. Nej. Ja, cykel stannar. Nej, den var ju taskig. Men nu är hon igång igen ser det ut som va? Ja, nu är hon igång igen fast det händer ingenting, rör sig inte fast hon har 5 watt per kilo. Så att, men vi får se, hon har ju skamlat mycket på en bara får igång eller så hon kan cykla runt. Får vi hoppas, när det rör sig några millimeter. Ja, den är sur alltså. Men det känns ändå som att, jag vet inte du Jon som är insatt så här, det känns som att det blir mindre och mindre droppouts nu för tiden än vad det var för något år sedan bara. Absolut, det är ju bättre teknik rakt igenom så att, så är det. Ja. Och då är Mika Söderström ensam täten här nu då, jagas där bakom utom en 4 stycken cyklister. Ja. Vad tror du hon tänker nu? Ska hon försöka hålla detta eller förlitar hon sig så pass mycket på sin sprint varv efter varv så hon kommer kunna slappna av lite när hon har tagit lite poäng här nu och låta de andra komma upp till henne? Jag tror att hon kommer känna att hon behöver inte gå jättemax nu i den här sprinten för backen. Det ser vi också. Hon trycker 5-6 watt. Hon håller bara ett jämnt tryck för att se att hon har 7 sekunder bakom. Jag tror inte hon kommer trycka väldigt höga rödgröna siffror nu heller. Även om det är 9% uppför. Vi vet att hon kan trycka 12-12,5 watt utan problem. Hon ligger bara på 7-8 nu. Så att hon bevakar återhämta sig mer eller mindre i den här backen. Mm. Om man kan säga det så. Mm. Men man ser ju det, Johanna Tidholm, vi försöker göra någonting. Så vi kan andra platsen på sprinten. Vi har ju Emma Belford är ju 13 sekunder efter Hermansson, Svärdström, Katrin. Så att ja, vi får se. Men jag ser bara att Evelina har kommit igång igen i alla fall. Ja, härligt att se. Jag tänker det är ju väldigt intressant att se detta också med olika typer av cyklister. Jag tänker Emma som på många banor kan vara så överlägsen som hon är. Men man kommer till en sån här crit-bana som inte passar den om man inte har det här sprinterna i sig då. Liksom, så även om man är överlägsen på en form av bana så behöver inte det betyda att man är det på alla banor. Ja.
Det var 14 sekunder efter och Mika Söderström då fortfarande i tät med dryga 6 sekunder och kommer ju samla massa poäng om hon fortsätter ligga där såklart. Absolut. Och nästa sprint nu då, Jon, vilken är det? Ja, nu är det ju, går det ju ett helt varv och så är det Champions Sprint igen. Så då det gäller det att Mika håller uppe farten här nu då för att inte släppa upp de övriga. Ja, hon behöver ju trycka och de andra kan ju faktiskt växeldra för att komma ikapp. Mm. Kan de ju göra. Jag tror ju dock inte Lisa Hermansson kommer göra så mycket, för hon är väl i samma team som Mika. Utan det hänger nog på Johanna, Svärdström och Katrin som ska göra dragjobbet. Mm. Tittar jag också, så fort Lisa Hermansson går upp så trycker ju inte hon över 3 kilo. Och det är det vi pratar om, teamkörning. Man jagar ju inte sin egen åkare som ligger före. Nej, nej, precis. Så Mika Söderström är tätt och hon utökar nu också 10 sekunder nu. Och det, hon har ju verkligen... Det känns som hon har lyft sig ytterligare ett hack för den här säsongen. Hon körde ju fantastiskt bra förra året också. Men det känns som hon kör riktigt bra under den här säsongen. Ja, hon har gjort stora framsteg. Om man har ju sett henne i Grand Prix. Där hon verkligen... De körde här i Skottland, i Glasgow. Så krossade hon ju mer eller mindre banan med varenda... Hon har nog snabbast tid och först över linjen. Typ 3-4 varv. Hon var riktigt stark på sprinterna. Mm. Och det är ju lite teknik. Hon vet precis vart hon ska trycka för att få med sig fart. Och det är det här swiftkunskapen som man behöver lite ibland. När hon har kört snart halva tävlingen då. Men det är en, ja, som vi var inne på. Det är en lång sprinttävling det här idag. Som kommer att köras lite senare ikväll också. Så kommer ju också herrarna köra. När vi ändå nämner herrarna där. Vad tror du om herrarnas tävling? Johan Norén har ju vunnit 2 stycken raka nu. Vad tror du om hans chanser på en sån här bana? Ja, han har ju blivit ett riktigt bra på sprintar också. Och, men han kommer nog kunna vara en sån som nej, men går emellan sprinterna. Och så, jag har ju kört mycket mot han och han kan tuffa på med riktigt höga vatten lång tid. Ja. Han kanske inte kommer komma loss lika lätt här som han har gjort tidigare. Men jag tror nog att han, jag rankar nog honom ändå bland de bästa ikväll. Mm. Skulle jag säga. I alla fall efter, först över mållinje. Det kan ju vara några andra som när de har orken kommer spurtarna. Göra de första 3-4 spurtarna och sedan så kommer de mattas lite med tiden. Mm. Medan han kan ha en otroligt snabb återhämtning. Så det kan bli intressant. Ja. Lite senare ikväll alltså. Klockan 8 startar herrarna. Ser vi att Emma Belfort har gnetat sig i kapp den här gruppen nu då. Mika Söderström ställer sig upp på pedalerna. 15 sekunder har hon ner till den här gruppen då. Mika. Men starkt kört ut Emma och ansluter upp till den här gruppen nu. Absolut, det var riktigt bra. Nu går de ju för sprint igen. Verkar det som. Och det känns ju lite konstigt. Mm. De kanske bara vill ha med sig trycket över. Precis. Men det stretchas ut rejält. Lisa Hermansson är det som är först över toppen där på backen. Följt av Johanna Tidholm, Anna Svärdström, Kevin Nilsson och Emma Belfort då längst bak i den här ja. 5 cyklister starka gruppen just nu. Mika Söderström, hon kör stabila watt i tät och utökat ytterligare med 1 sekund. Ja, hon går ner där med en 15 sekunders ledning i detta nu då. Ja, jag tittade lite på den och det tog vänsterkurvan den lilla uppför. Stadiga 6,5-7 watt och sedan så gick hon ner i det här lite dal upp och ner så tryckte hon precis på rätt ställe för att bygga fart. Mm. Just det här man tänker så som Mika Söderström och så som är duktig sprinter. Hur mycket ska jag säga, kan man, tränar man det liksom genom att tävla i sprint- och krittävlingar eller tränar man det med timing på något annat sätt i Swift sammanhang? Du som är som coachar mycket sådana här swiftcyklister. Man har väl en grundfysik på det första. Men absolut. Jag har ju lärt mig mer att sprinta på grund av crit-tävlingarna.
kortare race och sen när det blir en riktig explosion i slutet. Och man hittar rätt växlar, man hittar rätt teknik för sig själv. Alla har väl olika. Jag föredrar spinna upp väldigt hög kadens för att få som en liten explosivitet och sen slänga på tyngre växlar. Finns andra starkast, de går mer på tungt från början och bara gnetar sig upp starkare och starkare och starkare. Men det är helt klart så tränar man ju sig till det. Det är ju vanlig sak. Det du gör blir du bra på. Men har du några sådana här, för de som sitter och kollar på det här som undrar, har du några sådana här magiska knep när det kommer till Swift och hur man ska tänka i en sprint? Ja, jag skulle vilja säga, genom åren har det skiftats lite förhållande till hur gruppen rör sig med drafting och sånt. Här går de på sprint igen. Men då vill man ju ligga lite som på tredje, fjärde hjul. Och om man vet att de är starka framför så går man på hjul och sen exploderar de det sista. För att då har ju de oftast tagit en längre sträcka där de lägger till front och tagit vind. Och då gäller det att man är riktigt bra på att kicka till på de sista 50-100 metrarna. Sedan så är det ju allt upp till teknik hur man kan komma upp i de höga vatten. Som sagt, jag sa att jag lägger på en lättare växel, spinnar upp till 120 kadens. Sen slänger på en högre växel för att underhålla. Det är ju det som passar mig bäst då. Sedan så är det ju helt olika teknik om det är nedför sprint, platt sprint eller lite uppför också. Ja, det gäller att hitta sitt sätt helt enkelt. Ja. Men nu såg vi den sprinten där och gärna tiden var högt upp i den och så är det inte långt kvar till nästa då? Nej, nu är det inte långt kvar utan nu laddar de ju för nästa direkt. Mika ser ut och du ser hon kan ju bara ligga på 3 watt och spara sig till backen. Medan de andra får trycka 3,5-4 för att jaga. Ja, nu utökar det ungefär med 1-2 sekunder per varv nu ungefär så där Mika och delar en. Man märker verkligen det när sprintarna kommer upp att Emma hon tappar lite där och sen försöker hon, alltså gnetar hon sig kapp och så håller hon stabila watt och försöker få lite lucka ner till de övriga. Det är lite hennes chans att kunna samla poäng på det här sättet. Det skulle jag säga. Så. Tittar vi lite här nu så har hon ju 2 sekunder, men 2 sekunder om hon dricker 8 watt och de bakom 10 så är det uppätet i backen som kommer sen. Så är det ju. Och det är långt kvar att köra, det är nästan, ja man har kört i princip halva tävlingen nu så det är många poäng fortfarande som ska samlas ihop och vi ser ju fort här nu att de kommer bakifrån, Janna Tidholm och Lisa Hermansson närmast, Emma Belfort då. Det är brutala wattsiffror just nu, Janna Tidholm går om där precis och ja, hon plockar fina poäng igen där, Janna Tidholm, men Mika Söderström återigen då tog hand om fullpottaren på den här sprinten. Det gjorde hon. Och då går vi ner för backen här och så upp igen direkt och då kommer nästa sprint nu Jon för de som undrar. Då är det 1,5 varv så att vi ska inte ta sprint nu som kommer vi champion utan man får åka till ett varv och njuta, kan vi säga det. Om man nu kan göra det på de här wattsiffrorna. Ja, precis, så ingen champion och ja, ingen de två. Nej, precis. Och sen så blir det championsprinten som blir varvet därefter då, som är den första igen då. Så då börjar vi redan lära oss det här nu. Ja. Ja, Jon, när vi ändå har lite period här nu när vi inte har någon sprint framför oss. Hur, vad heter det? Du har ju kört för Sverige i Swift-sammanhang. Hur mycket tävlar du nu för tiden? Jag tävlar väl ganska mycket skulle jag vilja säga. Jag skulle vilja säga att jag kör 6-7 race i veckan. Skulle jag tro.
Hur är det, satsar du fortfarande lika hårt på Swift som du gjorde för några säsonger sedan som 2021 när du representerade Sverige i Swift-sammanhang? Eller har du mer gått in i den här coachande delen nu som du gör, hjälper många andra cyklister? Nej, jag kör nog lite lugnare skulle jag vilja säga. Ja. Jag låter andra få köra och så kan jag coacha lite mer. Vi ska säga det att du är en del av, eller du är med och i e-sport race teamet. Hur många cyklister är ni? Har du koll på det nu? Hur många det är med det teamet? Nej, vi är ett gäng. Ja. Nej, men jag tror att vi är ungefär 100, vad ska jag säga, 140 kanske. Mm, det har vuxit fort. Ja, det har vi gjort och vi är lite från hela världen i våra team. Ja. Ja, det är riktigt kul. Nu passerar de här då championsprinten och så är det ett varv nu då till nästa sprint då. Ja. Mm. Mika. 21,6 21,7 kilometer körda med Mika Söderström i tät fortfarande där 19 sekunder för Emma Belfort och ja, hon som sagt, hon utökar sådär 1-2 sekunder per varv. Ja, när hon kör ju stabilt. Hon ser ju och kan ju gå på de andra hela tiden. Var de ligger. Så att hon kommer ju inte släppa upp Emma Belfort som ligger nu och kör sina 5-6 watt. Johanna, Lisa och Katrin kommer inte hinna ikapp Belfort heller om inte hon går i vägen. Nej, men det känns ju som när Emma får det här avståndet ner nu. Då släpper de ju inte det. Nej, det kommer inte göra. Ja, och samtidigt Mika där uppe, hon vill ju inte släppa upp Emma. Så det känns väl som att Mika måste också kanske köra lite hårdare nu. För man vill ju inte ha en jagande Emma Belfort efter sig. Nej, Emma är ju väldigt målmedveten och stark. Och det har man ju sett bland annat VM för 2 år sedan. När man kom i slutbacken och hon tappade kedjan. Bara slängde på den snabbt och ändå kunde spurta i kapp. Till en topp 5 placering så att det var ju otroligt. Hon har ju en vinnarinstinkt utan dess lika. Mm. Ja, det var jäkla synd det VM:et där. Alltså, jag tror hon kunde ha tagit en ännu bättre placering om det inte hade inträffat där ingången i sista backen. Alltså, det var riktigt, ja, riktigt synd. Ja, hon har fått en liten lucka ner till den här gruppen som vi följer nu. Just nu följer vi då Anna Svärdström. Som ju också är en duktig sprinter och erkänt erfaren cyklist. Har ju tävlat i väldigt, väldigt många år. Och nu ligger hon med i den här gruppen alltså. Så är det Lisa Hermansson då som ställer sig upp lite på pedalerna här och vill ha med sig fart över krönet. Ja. Och det är ju viktigt att få med sig fart över krönet när man går in här och svänger höger. Man vill ju inte tappa gruppen, för då får man slita ner för och sedan får man inte vila för då kommer nästa uppförsbacke. Då vill man gärna ha hjul och det är man ser ju tiden ligger ju på Lisas hjul hela tiden nu. Mm. Har ju samlat mycket poäng idag Johanna Tidholm, så hon vill ju såklart också ha med ännu mera poäng, så hon kan ju inte släppa iväg Lisa Hermansson eller någon annan här nu i den här gruppen. Men fortfarande alltså Mika Söderström i täta. Här ser ni då Emma Belfort som kör för nytt team för dagen, e-sport race team hon bytt till. Sen har vi ju då Mika Söderström i tät fortfarande då som vi följer här. Nu ser ni då Mika som inte har så långt kvar till ytterligare poäng och samla in i boken. Visst är det så, Jon? Det är sant, så är det. Och nu är vi på varv 8 och det kommer ju. Den här sprinten kan ju Mika göra i 3 watt per kilo. Nästan få ner sin puls. Hon kan bara bevaka. Hon har ju ändå 22 sekunder till Emma. Mm. Så att. Det är ju spännande att se hur gruppen bakom. Om de kommer göra någonting för att jaga ikapp Emma Belford. Eller om de bara ska ta intern spurtpoäng. Precis, någonting måste de ju börja göra snart, för hon utökar ju också egentligen nu varv efter varv här. Det är inte många sekunder, men någon sekund här och någon där så drar hon ifrån. Så är det. Vi
Jag tänker på du som är erfaren e-cyklist, det här med intåget av den nya plattformen Mawush. Vad tror du om den, framtiden för den och så nu när man ska köra VM på den plattformen och så nästa år i oktober? Ja, det har ju funnits några år med ganska bra, med ett bra uppslutning. Man har sett många starka åkare som är starka på Swift har börjat köra det här med. Tack vare VM är nu som de har signat upp så tror jag ju det kommer öka ytterligare. Men det kommer nog vara Swift och Mawush som är de stora just nu. Sen har vi ju några andra uppstickare också, bland annat Indivelo och så. Mm. Så att, men jag tror att Mawush kommer att, efter VM eller fram i vår efter VM, så tror jag det kommer att hända mer grejer där. Får sig kvalificera sig, det kommer att bli mer åkare som hamnar där. Vi kan ju säga det också att vi på förbundet så pratar vi ju ganska mycket med Mawush just nu och det kommer ju komma en rad serier med kvalificeringslopp, serier och utmaningar eftersom VM inte är i förrän i oktober. Så det kommer ju finnas alla möjligheter att testa den plattformen. Det blir jättespännande att se vart det tar vägen någonstans. Verkligen, verkligen. Samtidigt nu som Mika är på väg upp till ytterligare poäng in i boken då. 38 sekunder ner till den gruppen som jagar med Johanna Tidholm, Lisa Hermansson, Katrin Nilsson och Anna Svärdström. Och så har de 21 sekunder då ner till Emma Belfort. Hon ställer sig på pedalerna. Röda siffror, eller orangea sådana. Över 8 watt per kilo. Hon vill visa att hon är så bra som hon är. Och hon är ju idag överlägsen. Vi kände väl lite innan för att det är väl hennes bana det här. Mm. Också ja, när man tittar. Ser vi Emma Belfort här också då. 22 sekunder upp till Mika och 19 sekunder ner till de 4 cyklisterna som jagar närmast. Inte alls lika samma attack på Emma här i stigningen in mot den här sprinten. Ser vi också då Johanna Tidholm vill samla poäng här. Lisa Hermansson försöker spara. Ja, Lisa orkar väl inte trycka förbi, men annars så låg Lisa på väldigt bra hjul för att kunna kicka om den här planen ut. Mm. Men återigen fina poäng till Johanna Tidholm. Och då har vi 1,5 varv till nästa spurt. Ja. Ja. Men när vi ändå var inne lite på det där med Mawush och det, vad är de största skillnaderna då från att köra Swift och köra på den plattformen, tycker du? Ja, jag har inte varit inne jättemycket på Mawush än, utan jag har börjat lite grann. Lite med drafting, hur det känns, känslan i spelet är ju skillnaden, men det är ju alltid watt per kilo som gäller. Mm. Så att det är tufft, är det. Sedan blir ju grafiken lite annorlunda och känner man sig lite ovan, även om det kanske går lika fort. Så det är en vanlig sak också då. Ja. Men jag tror att det utvecklas ju hela tiden. Men jag tror att Swift är, eller jag anser att Swift är ju längre före alla andra än så länge. Mm. Ja, men det blir spännande att se ändå när man kör på en ny plattform på VM och sånt där. Det känns ändå som att man måste kanske förbereda sig en hel del och köra på den plattformen om man ska tävla på den. Man kan inte bara komma in dagarna innan och så här, utan det är ju säkert mycket andra aspekter som måste beräknas in, tänker jag, när man blir uttagen till ett VM. Visst är det så? Ja, så är det. Mm. Tittar vi här nu på gruppen bakom så tror jag att den här kvartetten, så tror jag faktiskt att när vi kommer till slutspurterna så tror jag att Anna Svärdström med Zeta kan vara den som har kört smartast. Hon plockar poäng på varje spurt, men har, jag vet ju av erfarenhet att hon har en otroligt bra teknik för att ta en sista spurt. Ja. Det kan bli intressant att se. Verkligen, om vi ser i gruppen här nu när de viker in och då ska de köra ett varv till och nästa gång när de kommer upp till den här Champions Sprint är då de får köra som poäng alltså. Yes. Det är lite lugnare nu i den här gruppen. Det gäller att spara på krafterna, men där framför så ser ni Emma Belfort som ligger på lite högre wattsiffror.
Just för att försöka hålla den här luckan då. Och det är klart, hon samlar ju, hon var ju inte med riktigt i början där, samlade inte så mycket poäng då, men sen har ju plockat många poäng här nu i och med att hon varit två över de flesta sprintarna de senaste fyra varven i alla fall. Absolut, och sen alltså, om ingenting händer så har hon ju möjlighet på en andra plats också. Men man vet, man ska, det kan ju vara en dropout som för Evelina, så har hon ju rökt. Ja, verkligen. Ska vi säga att det är som kom med från början där. Evelina Bergman från eSport Race Team körde fantastiskt bra. Var ju den som satt, ja, men satte krydda på den här tävlingen. Det var hon som skruvade upp farten rejält och samlade många poäng. Och sen så fick hon ju tyvärr en dropout då. Ja. Så det var riktigt, riktigt synd. Och då följer vi återigen då Mika Söderström. Hon ställer sig upp på pedalerna igen och höga wattsiffror. Det här med valet av cykel idag, Jon, hur vi ser här att Mika kör på en Tronbike. Hur viktigt är det liksom att välja en rätt cykel inför dagen? Mer och mer viktigt. Tronbike, den är ju en medelbra cykel på allting. Själv så tycker jag ju, har jag lite andra favoriter. Men det är ju upp till tycke för henne själv. Mm. Vad du hade kört här idag, vad hade du valt för cykel då? Jag hade valt skott och diskhjul. Ja. Och varför, ja. Hade du valt det? Är det just för att du har kört bra på det? Att det ser en bra känsla eller är det något annat som du väger in? Ja, men en bra känsla, det är bra draft i cykeln. Det är ju mycket draftingpositioner. Du ligger ju ändå 30 km i timmen även när du är uppför. Så har du draft inom gruppen. Visst, den är lite tyngre för klättringen som kommer här, men inte avsevärt, mycket värre. Och sedan så får man ju med sig farten utför och det här böljande partiet. Så att, jag skulle nog säga att Swift rekommenderar nog S-Works eller Canyon som med disk på den här banan. Okay. Men det passar inte riktigt mig. Jag behöver skott som är lite lättare. Mm. Så. Men du som är sån här erfaren liksom swifter och sånt där, och hur viktigt är det här liksom med att man med rätt hjälm och alla såna här saker som man kan välja? Hur mycket sitter du och ändrar sådana saker? Jag ändrar inte så mycket med cyklarna längre, utan jag har tre cyklar som jag kör på. Sedan kan jag ju inte plojköra på en annan cykel bara för det är kul. Det är inte jättestor skillnad mellan cyklarna, men är det tufft motstånd, då är det viktigt att ha rätt. Ja. Och du känner av det i klättringarna om du behöver trycka en watt mer per kilo för att hänga med och så. Det är ganska, om det är 12 varv på den här banan, så känner man ju av det. Ja. Och då följer du Mika här nu in emot ytterligare. Och nu ska vi se, nu var jag lite bortfintad här nästan. Men är det poäng nu? Nu ser vi. Nu är det poäng, ja. Ja. Det är bra. Och så ser vi Emma då, 28 sekunder där bakom. Har dratt ifrån ytterligare lite i gruppen där nedanför då. De är minuten bakom Mika Söderström nu som bara håller stabila batt. Och återigen då samlar in poäng här. Här följer ni Emma Belfort då på gatorna här i Glasgow. Som ja, det är väldigt, väldigt bra idag. Hon tappade lite i början där på de första varven. Och då, så hon låg ganska rejält efter. Men sen gnetade hon sig i kapp. Och det var nästan som att hon blev uppvärmd där. För sen efter det så har hon ju legat här på en andra plats. Och bara kört på det lite omvänt idag då. För på den första deltävlingen när Emma vann. Då var det ju Mika som låg och jagade Emma väldigt länge. Men kom inte i kapp. Ja, det avgörande på den här banan så var det nog sprinterna i början. Även om Emma tog en sprint på andra plats i början och låg bakom Evelina, så kunde ju Mika gå i kapp och ifrån. Och när det var två täta sprinter så hann inte Emma återhämta sig emellan. Nej. Och det var nog där det brast för att gå ifrån i ledning då. Ser vi här också nu Anna Tidholm, Lisa Hermansson. Nästan förbi Johanna där, men inte riktigt. Det kändes som att hon missade tajmingen lite där, Lisa Hermansson i vänsterböjen inför sprinterna. Ja. Hon var lite långt efter. Ja, det är ju det att du har ju drop på 5 meter.
Är det nedför så får du upp till 10 meter på draft och det är ju en liten svacka ner där. Det gäller att trycka på precis i rätt så man får med sig farten i svackan och sedan kunna bomba på. Ja. Och jag tror också det kändes lite som om de tappade trycket precis i början. Om man är i samma team och sånt här, hur mycket kontakt har man över Discord och sånt här och pratar med varandra inför sådana inlagda sprinter och sånt om man ska hjälpa varandra? I våra team så har vi hela tiden kontakt, pratar med varandra. Och sen är någon som säger, jag har inga ben för det just nu, jag sparar mig till nästa. Ja, men då vet jag vad det är, så bäst att ta någon annan. Mm. Och det är kontakt hela tiden. Samtidigt som Mikael Söderström återigen då samlar full pott på den här inlagda sprinten. Får vi se nu. Emma Belfort också här. Blir intressant att se där Lisa Hermansson och Jara Tidholm framförallt så väl som har gjort upp om tredje och fjärde platsen på de senaste sprintarna. Vem det är som tar hand om de lite mera högre poängen i den här gruppen. För Emma vet vi att hon kommer samla fina poäng även på den här inlagda sprinten. Ja. Och det som du säger, det är intressant att se här mot slutet också såklart. Även om Johanna Tidholm har samlat många poäng så är det är lite poäng att köra om fortfarande. Absolut. Nu går det Hermansson tidigt. Och då ser vi att Johanna tar hjul. Och det går ju ändå 40 km upp för det 30. Och nu är det ju frågan som orkar hålla ut längst för nu kommer vi ut på platten. Det verkar som Hermansson har det här varvet. Verkligen få lite revansch då från championsprinten där. Plockar lite mer poäng där. Lisa Hermansson och Johanna Tidholm. Och då ser ni direkt att det drar 2-3 sekunder till Svärdström och Katrin Nilsson. Ja, nu gäller det verkligen att de försöker ansluta här. Och annars så kan ju repet gå här nu. För nu är vi så pass långt in i tävlingen så nu svider det rejält i benen alltså. Och det känns väl nästan som att ja, Lisa där, ni ser. Hon går upp på stabila över 4-5 watt per kilo någonstans. Där gör hon Tidholm också. Tror inte de vill släppa upp de två där bakom nu. Alltså nu vill de försöka hålla den här luckan. Vad tror du? Är det så de tänker nu Tidholm och Hermansson där att de vill försöka hålla den här? Känns lite som att de jobbar lite tillsammans. Trycker 3-4 watt. Nu går det nerför så går det lite lägre. Men 3 sekunder här. Om de ligger på och trycker nu och hjälps åt partempo så då kommer Katrin och Svärdström få det tufft. Ja. Vi ser direkt på platten går de ner till 3,5. Nästan 4. Så de verkar som de vill dra ifrån nu. Ja. Men är det så att de tror det att de har sån stor respekt för typ en sån som Anna Svärdström då att de vill inte släppa upp henne här mot slutet? Tror jag. För Svärdström är en riktig, hon har en räv bakom henne att hon vet verkligen hur man ska tajma en slutspurt. Hur många varv har vi kvar nu, Jon? Nu är det, de går in på sista varvet. Gör de här, Söderström är redan inne på sista varvet. Mm. Och även Bergfort. Annika Söderström alltså som susar emot en seger i den här Sverige Cup-deltävlingen. Kanske inte helt oväntat med tanke på hur duktig sprinter hon är. Hon var ju stor favorit inför dagen här och hon bevisar ju verkligen det och hon gör ju det faktiskt inte bara att hon tar sprintar utan hon drar ju ifrån allihopa och kör stora delar av tävlingen helt solo. Ja, hon har gjort det verkligen bra. Hon har kört så smart. Mm. Så inte långt kvar att köra nu alltså för Mika Söderström och där bakom så har ni då Emma Belfort. Ska vi räkna ihop alla poäng och sånt här sen? Jag vet inte Jon, hur lång tid brukar det ta innan man får ett resultat totalt på en sån här primetävling? Skulle du kunna säga att 2-3 timmar skulle man kunna säga om man, allting är klart. Sen ska vi titta verifieringar på
toppåkarna, så det är gjort. Så vi kommer inte säga, det kommer vara en definitivt imorgon kommer det bli då. Ja. Ser verkligen att Mika är hon ligger stadigt, jämna tryck, vet precis var hon ska vila. Kör så smart. Verkligen. Hon har gjort det hela tävlingen. Ser ut också som Evelina Bergman där, även om hon är långt efter, att hon har kanske kunnat börja köra igen, va? Ja, hon har börjat köra igen, så att hon kommer ju inte, hon kommer ju kunna komma i mål i alla fall, och det är bra. Ja, hon är 4.08 efter just nu. Men Evelina alltså som tidigare i tävlingen här som körde väldigt offensivt och fint, men så fick tyvärr någon form av dropout. Vi vet inte riktigt vad det var som hände, men någonting sånt hände i alla fall. Totalt ska de köra 36 km idag, så de har bara en, eller Mika här nu som vi följer, har dryga 500 meter kvar att köra. Jag vet inte, vad har du att säga om hennes tävling idag, Jon, du som är erkänt duktig sprinter? Ja, man kan ju bara sätta den av. Hon vet precis hur man kör, hon har grymma sprinter. Hon vet precis hur hon ska tänka efteråt, hon har gjort en sprint. Så att man kan bara säga att hon är ju en världscyklist, helt klart. Ja, och det har hon verkligen visat hela säsongen. Vad tror du om hennes liksom, utvecklingspotentialer innan det här e-cykelsporten? Liksom? Hur bra kan hon bli? Ja, hon kan ju bli topp. Hon kan ju... Hon skulle kunna ta bara medaljplats på ett V. Riktigt, riktigt kul. Ja, hon körde ju fantastiskt bra på förra årets VM, så vi får se hur... Ja, och då har hon utvecklats mycket mer sedan förra året. Ja, det är riktigt, riktigt kul att höra. Nu ser vi att hon då är på väg in emot mål här då. Nu är det inte långt kvar att köra för henne. Hon bjuder på en sista fartökning här. Hon vill få ut det mesta av benen idag. Hon kör fantastiskt bra. Följer Emma Belfort här också då, även hon höga vatten. Hon vill också få bra träning här idag och har ju tagit väldigt mycket poäng. Andra delen av tävlingen här halkade lite efter i början, men sen så har hon legat här på en andra plats då. Efter Mika Söderström varv efter varv och plockat fina poäng. Och så där bakom då så är det Johanna Tidholm och Lisa Hermansson som jagar närmast. De har en 14 sekunder ner då till Katrin Nilsson och Anna Svärdström. Ja. Och de har inte långt kvar. Det här ska vi se vem som vågar avvakta längst. Nu verkar som här Hermansson går tidigt med 7 watt. Ja, höga vattar. Hon vill ju inte tappa den där lilla luckan nu som hon gjorde för 2 sprintar sen där. Liksom, då hamnar hon ju väldigt långt efter just den här championsprinten. Ja, där ser vi. Och det är viktigt att ligga på draft. Men det gick hon lite tidigt igen och då får hon 2 meter, 3 meter. Men det är fortfarande draft och så kommer den lilla nedförsbacken. Och nu är det ju att se vem som orkar hålla ut längst. Det verkar som Tidholm ändå har det. Om inte det kommer offensiv det sista. Och det blev det ju inte då. Men. Och så ser vi ju Svärdström längre bak. Så tryckte röda siffror upp för spacken där. Precis, hon har fått en liten lucka ner till Nilsson. Ja. Det blir Svärdström där som tar hand om den. Vad säger du, in i mål där då? En fjärde plats in i mål, men... Vi vill räkna ihop lite poäng här också då, så får vi se. Men du tror någon timme i alla fall innan vi kan ha ett preliminärt resultat då? Ja, det skulle jag säga. Men i alla fall, vi kan ju nog med säkerhet säga att den som har samlat mest poäng idag, det är Mika Söderström. Det är inte så svårt att räkna ut. Nej. Nej. Usch, vilka race alltså. Vilka prestationer av dem. Ja, riktigt snyggt. Samtidigt som vi följer Anna Embring här, svenska mästarinnan. Kört bra idag, var med i början, men tappade sen också. Nu är hon snart i mål då. Fin sjunde plats där. Precis, sjunde plats in i mål. Ja, det är Karolina Åkesson som kommer 13 sekunder bakom.
Så. En sprint efter skulle man kunna säga. Sen blir det väl lite spurtduell mellan Frisk, Ida och Rönnqvist skulle jag säga. Precis, där vill vi ju följa och se vad som händer. Sen. Ida Ossiansson som vi ju följde förra veckan och satt uppe i Borlänge på Cykelcentrum och körde på plats där. Körde fint då. Ung damcyklist som ställer sig på pedalerna där nu. Han ser framförallt på mountainbike-cykling. Och väldigt framgångsrik där. Och Frisk som är smart och lätt låter Rönnqvist komma före så inte hjälper till att dra i kapp. Och utan bara går om sista meterna. Väldigt smart kört. Så har vi väl Evelina kvar. Och en till. Ja, det är vår streamingklient. Som är 71 minuter bakom. Väldigt dålig prestation idag av den. Ja. Behöver träna lite VO2 max. Precis. Men Evelina gjorde det fantastiskt bra. Jäkla synd att hon råkade ut för den där problematiken med dropouten eller vad det var hon råkade ut för. Riktigt, ja. Riktigt synd. Hon hade nog kunnat samla många poäng här idag. Absolut. Hon samlade ju många poäng första varvan. Men så är det. Tekniken är inte alltid med än. Nej, hon var på 9:e plats på den första Sverigecup-deltävlingen. Sen var hon inte med på den andra Sverigecup-deltävlingen. Men ja. Idag har det nog räckt lite längre än 9:e plats om hon inte hade fått den här problematiken som hon råkade ut för. Men så är det ibland. Får hoppas att hon kommer igen. Det blir flera poänglopp ute längs Sverigecupen här under den efter nyåret här. Så då får hon komma tillbaka då helt enkelt. Men nu är hon i mål och då har vi dem alla i mål i A-klassen. Då är alla i mål, precis. Ja, men vad spännande, vilket fantastiskt lopp. Och som sagt, vi ska ju räkna ihop, eller resultaten ska ju räknas ihop och summeras. Så att alla resultat är ju än så länge preliminära, även om vi är ganska säkra på att just Mika Söderström faktiskt samlade mest poäng också. Men som sagt, vi har sagt att resultaten är preliminära, så att vi ber att få återkomma om med dem. Ja, det där var ju en helt fantastisk magisk tillställning. Nu är det bara liksom att ladda batterierna och få lite paus för 19:45 så kör vi igång igen. För då är det snart dags för herrarnas lopp. Jon, några tankar och idéer inför herrarnas lopp? Det kommer att vara lite fler startande också i A-gruppen på här sidan. Hur kommer det att ställa till det? Eller blir det enklare? Eller vad är din uppfattning kring det? Jag tycker ändå att vi är på här sidan så är det ganska jämnt. Så att det kommer att vara en stor klunga längre. Och det kommer troligtvis att... Och spricka av givetvis. Men jag tror inte efter första sprinten. Men kanske vid tredje sprinten. När det kommer Kiki Clyde andra gången. Det skulle jag vilja säga att det spricker av. Just det. Det kommer vara någon kanske tidigare också. Men det kan ju också vara tekniska problem. Eller den biten. Ja. Men jag tror också att det finns några lag. Särskilt från SZ. Som vill kanske köra lite offensivt. Som de visat tidigare. Och då kan det bli väldigt roligt för då är det väl några andra lag jag kan. Ja, men det får vi ju hoppas på. Vi gillar ju alltid när det är den här typen av aggressiv cykling och utbrytningar och där det händer mycket. Här blir ju inte så mycket utbrytningar men å andra sidan rejäla tempohöjningar. Ganska lagom tvärt också med den här variationen av sprintar. Det var ett bra val av dig tycker jag, Jon. Ja, tack. Det tycker jag också, för det var ju mer lättare att hålla koll på dem. Ja, men nu har vi lärt oss det. Och till herrarnas tävling så kommer det bli ännu mer solklart. Och då kommer det gå som bara den alltså. Ja. Men det är vissa som är glada att inte du är med och sprintar idag. Johan Limpan Lindbom skriver där i kommentarsfältet att han tycker det är skönt att inte du är med. För du hade ju kört ifrån alla. Det var ju snällt sagt. Ja. Ah, du är ju en erkänt upp till sprinter, Jon, men det är väldigt kul att ha med dig här idag. Alltså, det är riktigt, riktigt roligt. Får vi se hur det går för herrarna då när de startar om en liten stund. Ja, men precis.
Men då tror jag att vi gör så att vi tar en liten paus och sen så gör vi så att vi kommer tillbaka som sagt 19:45. Så för alla som vill följa herrarnas lopp så kan ni komma tillbaka 19:45. Då sparkar vi igång igen. Så då passar vi på att tacka så här långt och så sen så kommer vi snart tillbaka med herrarnas lopp. Alltså 19:45, missa inte det, då är vi tillbaka. Hej hej! Hej hej.
Sådär ja, då var det dags igen då. Varmt välkomna till lopp nummer två den här kvällen. Nu är det alltså herrarnas tur att ge sig i kast med Svecup race nummer tre. Som alltså är ett poänglopp och som ska utspela sig i Glasgow på Glasgow Crit Circuit. Ganska tuff bana. Och för er som såg loppet på damsidan så såg ni att det blev en ganska rafflande och tuff fight. Många poäng att köra om, även om det var väldigt starka cyklister. Så att det blev en intressant utveckling av det loppet. Det ska bli spännande att se om vi får se samma sak på här sidan. Det är lite fler startande där, så kan bli att det blir några fler som hänger med. Och idag har vi ju glädjande med oss också en gästkommentator och en specialist, och inte bara det utan extremt duktig sprintare också. Välkommen Jon Värme. Tack så mycket, kul att vara här. Härligt att ha dig här, och sen har vi också då naturligtvis med oss Anders Ek också, vårt orakel från Göteborg. Välkommen Anders. Tack så mycket, gött att vara här. Ja men visst är det. Det är sista svekupploppet nu innan julledigheterna. Visst känns det lite, det känns lite tråkigt på sätt och vis, men det kan vara bra med lite julledighet också. Det är många som är sjuka också nu. Jag tycker alltid att det känns som tiden mellan de här måndagarna går så himla fort när man har detta varje måndag och ska sitta ner på kvällarna så här. Så det känns som att vi precis drog igång och så juluppehåll nu och sen ja, tiden går väldigt fort. Ja men absolut, och vi ska väl säga det också på tal om att tiden går fort, så vi har precis nu fått veta också att sista deltävlingen i Svecup den 5 februari kommer att gå live i Kungsträdgården. Det blir riktigt kul, den andra eller den 5 februari då ska ni skriva upp, för då kommer vi att köra live på Volvo Cars showroom i Kungsträdgården i Stockholm. En hel kväll fylld med cykel och Swift eller e-cykling i Stockholm alltså. Så skriv upp det i er kalender så syns vi där på plats måndag den 5 februari. Och det är ju inte långt kvar känns det ju som. Även om vi går på juluppehåll nu, eller hur? Nej, det är verkligen inte långt kvar. Och jag har varit i de lokalerna förut så att... Det kan jag också säga att det vill ni inte missa. Det är skithäftiga lokaler att vara i, så att det kommer att bli kul. Men jag tänkte, ska vi ta titta lite grann på banan också innan vi slänger oss in i startfollan. Jon, du sitter ju med i tävlingsgruppen och tävlingskommittén och har också varit med och valt den här banan. Vad är det för bana vi ska cykla på idag? Ja, det är väl egentligen en riktigt klassisk kritbana. Men lite mer höjdmeter. Punchiga backar, man tycker man kan få vila efter man har gjort en sprint. Men då så kommer det lite, några sekunder, kanske halvtryck. Och sedan så måste man trycka på igen för då går det upp för. Det finns möjligheter till utbrytningar. Så att det är en fartfull bana. Skulle jag vilja säga. Med mycket olika saker som kan hända. Ja, och det finns också två sprintar. The Clyde Kicker och Champions Sprint. Men det är inte poäng på alla sprintar och på alla varv. Hur har vi tänkt här? Eller hur har du tänkt när vi planerade det här? Dels för att jag har ju kört den här banan själv. När det är på varje varv två sprintar. Det är jättekul. Men det blir ju oftast en sprint, vila. En sprint, vila. Här har man möjligheten att det blir en sprint. Sedan så kan det bli att man kan göra en utbrytning. För det är ganska långt mellan två täta sprinter. Så det kommer vara en champion sprint. Sedan direkt en kicker Clyde. Och då är det ett och ett halvt varvs vila kan man tycka. Men då finns möjligheten till att göra utbrytningar eller teamköra då. Just det, absolut. Och det här såg vi ju lite grann på damsidan, att det var vid någon sprint som vi kanske kunde uppfatta det som att man inte riktigt hade koll på om det var poäng eller inte, utan eller så ville man bara trycka på ändå. Men ja. Annars så gick det ju lite lugnare mellan där det inte då var poäng, eller så gjorde man helt enkelt en möjlig utbrytning, och vi såg ju ett fantastiskt lopp får vi säga av Mika Söderström.
Ja, hon gjorde ju allting enligt skolboken, om man skulle säga. Hon visste vem hon skulle punktmarkera och sen kände sig trygg med det. Och när hon fick möjligheten då gick hon. Och sen orkade hon hålla undan. Hon är ju ruskigt stark. Det var ganska intressant att se att direkt när en sån som Emma Belfort i början där försökte gå upp och höja farten, då var det tog inte många hundradels sekunder innan Mika Söderström direkt var uppe på hjulet till henne. Nej, det Emma Belfort är ju någon man har respekt till, så att det var nog rätt beslut. Det kändes som att hon var väldigt alert idag. Hon hade verkligen bestämt sig att hon skulle bli svår att ta sig med idag, Mika Söderström. Absolut. För att reda ut idag för de som undrar nu då där hemma, Jon, när kommer den första sprinten idag där vi kan börja räkna de här två sprintarna i rad? Kan du förklara det lite närmare så att alla har koll på det? Vi börjar med Kicki Clyde. Så vi kommer på lead-in köra Champions Sprint, då blir det lugnt. Eller förhoppningsvis är det lugnt. Ja. Sedan går de all in när det kommer till Kicki Clyde, för det är första varvet. Sedan kommer det inte bli någonting på Champions Sprint nästa, utan så det blir ifrån Kicki Clyde så är det 1,5 varv skulle man kunna säga till sprinten, och då är det Champions Sprint och då blir det backen igen sen efteråt. Ja, precis. Och sen efter det så är det 1,5 varv igen då som man får vila. Eller vila, vila, eller dumt att säga. Man behöver i alla fall inte sprinta då. Och sen så är det sprintar igen. Och totalt, hur många sprintar har vi idag? Vi har 8 sprinter. 10, 12 sprinter sammanlagt. Precis. 2 stycken sprintar är det som ska avverkas idag. Och du som är väldigt insatt i det här med, vilka tror du här om vi fokuserar på A-klassen här nu då? Vilka är favoriter inför dagen här till att ta hem en total på en sån här bana? Jag tror ju Johan Norén kommer ju vara först på mållinjen när vi är i slutet på racet. Han kommer nog inte ta de flesta sprinterna, för där har vi Alexander Danell, otroligt stark. Vi har Brännlunds, kör alltid smart. Så vi har ju några åkare. Det kommer vara en kamp mellan olika SZ-lag skulle jag vilja säga. De har ju 3 lag ser jag på pappret som är starka. Men det finns ju åkare som är starka i alla de lagen. Med också meriter från Grand Prix och så. Men vad tror du om en sån som Jakob Björklund idag som har kört bra i Sverigecupen de 2 inledande tävlingarna som har varit? Han är väldigt smart när han kör. Jag tror att sätter han sina kort rätt och går med när Johan går, då ser det bra ut. Jag tror du att Johan att han måste tänka lite som Emma försökte tänka i början där några gånger, att han måste försöka få en liten lucka, eller kan han besitta den så pass bra spurt nu så att han kan vara med i varje spurt och blanda sig i? Och jag tror ju att han kan köra på rätt läge. Han vet ju vilka hjul han ska gå på för att vara med på topp 10-placeringarna i varje spurt. Det är jag ganska säker på. Sen är det ju dagsform. Vi har ju några Borlänge-killar som har kört väldigt bra tidigare. Gabriel Kihl, bland annat. Så att det finns ju lite. Vi ser också att Johannes Randrup Kejding, totalvinnare till Sverige Cup tidigare, är anmäld idag. Vad tror du om hans chanser på en sån här bana? Ja, han kommer gå riktigt bra på Kicki Clyde, det är jag säker på. Sedan om han kan komma rätt in i flowet, då blir han ju också farlig. Han har väldigt stark explosivitet när han kör. Ja, det blir spännande att se då hur långt det räcker för cyklisterna och vem det är som kommer gå vinnande ur detta. Det är drygt 4 minuter kvar till start då utav Sverigecup-deltävlingen nummer 3. De 2 första Sverigecup-deltävlingarna som har körts, de har ju båda vunnits utav Johan Norén. Den första då attackerade han ju i
när vi körde Three Little Sisters 38 kilometer och attackerarna är upp för vulkanen och gick solo hem därifrån. Då var det Johan Limpan Lindbom som tog en andra plats och Samuel Brännlund en tredje plats. Och sen förra veckan då så var det Johan Norén återigen som vann när vi körde Time Trial på Astoria Line 8 före Jakob Björklund och Colin Ossiansson. Så det är ju lite Johan Norén som de andra vill slå nu. Är det inte så, Jon? Det skulle jag vilja påstå också. Det är Johan är ju, att slå Johan, det är en riktig bragd i de här racerna. Mm. Men är det inte lite så nu, om han skulle vi säga att han skulle vinna idag också, då har han ju visat att han besitter alla färdigheterna, både vanliga scratch-tävlingar och att han kör så bra på time trial och sen så, eller tempo då, och sen även nu att han skulle vinna sånt här då poänglopp. Det gör väl honom i så fall till en väldigt komplett e-cyklist, skulle jag vilja påstå det. Ja, det skulle jag vilja påstå också. Mm. Mm. Ja, det blir spännande att se. Det är väldigt spännande att se. Jag såg också att vi fick in också en väldigt stark cyklist och en gammal bekant till oss även på SM-nivå då. Vängan är med oss, joina oss idag. Ja, kul. Ja, han har vi inte sett. Den där duktiga mountainbike-cyklisten. han har vi inte sett i Svecup än så länge, men vi vet ju, han var ju med på och körde SM bland annat i fjol och gav ju Johan Norén en rejäl fight där. Även om det var Martin Herberg som kom vinnande ur just den fighten då. Verkligen. Men Mattias som har varit svensk mästare i mountainbike flera gånger tidigare, så han besitter ju en hög kapacitet. Mm, ja, det här kommer att bli otroligt spännande. Och så sen, Jon, du har lagt 12 varv. Det var ju inte kort heller. Nej, men det är ju stora killar det här. Så då kan vi ju jobba lite. Och det ska vi väl säga också att det är A och B-grupperna. De kör 12 varv och sen så C och D kör 10 varv. Ja. Och vi kommer ju som sagt komma tillbaka eller återkomma med alla resultat också. Så fort vi har dem. Jag tänker mig att det kommer att vara preliminära resultat som ska räknas ihop och granskas av tävlingskommittén och sånt där Jon sitter. Men som sagt, vi kommer att försöka ge er en liten sammanställning sen när sändningen är klar. Men nu är det mindre än en minut kvar. Vad känner man nu då, Jon? Är det bara ångest eller är det tokpepp eller var man panik? Hur är stämningen när det är 45 sekunder kvar till start? Nej, men det är ju, man är tokpeppad. Man vill vara med i början i gruppen ifall någon går tidigt. De som är lite mer erfarna, de är nog lite mer laid back och lägger sig bara mitt i gruppen och njuter lite. För de vet att de kommer komma ikapp i alla fall. Mm. Så det är bara jag och Anders som har ångest i varje start? Nej, det har jag också. Jag har alltid tröttat igen. Eller hur? Visst är det konstigt? Alltid stumma, trötta ben vid start. Ja. Ja, det gäller att vara rejält uppvärmd nu, för nu går starten om bara några sekunder. 36 kilometer alltså är det som ska avverkas. 12 stycken sprintar är det inlagda och massa poäng att samla idag. Vi ser direkt då att cyklisterna går upp på höga watt här i starten för att liksom komma in i tävlingen då. Man vill inte tappa direkt här i början såklart, för då kan det bli jobbigt. Johan Norén lägger sig någonstans i mitten i fältet. Ni ser honom till vänster där. Vrén också där. Jag har Skading med vit tröja där. Ser ni lite till vänster i bild just nu. Och Gabriel Kiel långt där framme. Daniel Pinto också. Gabriel Kiel ju från Borlänge som ju följde förra veckan när vi körde i cykelcentrum. Ung kille som har gjort det väldigt fint under säsongen som har varit utomhus och kör ju fint också i e-cykelsammanhang. Erik Ljunggar ser vi också där, högt rankad, duktig cyklist till det här året som ligger mitt i fältet där någonstans också. Olof Åström är också med, men då ser vi där Johan Norén, han går redan nu upp det och ökar tempot direkt i start faktiskt här. Han får ju en lucka direkt, Johan Norén. Vad tror vi om det här, Jon? Jag tror ju att det är väldigt bra gjort av Norén på grund av att
Han har väl sett hur det gick på VM förra året när den danska vinnaren tryckte på från start och sen så höll det hela varvet runt. Men det var ju inga 12 varv förstås. Men han vill nog få isär fältet mycket tidigare än vad jag trodde. Ja, verkligen. Han måste ha värmt upp rejält här nu, för vi ser att han får en liten lucka ner till de övriga samtidigt som vi följer Hannes Bergström frisk då. På väg tillbaka lite nu och börja tävla igen. Riktigt kul att se. Vi ser också Edvin Lovidius då från Team Outbreaker som hänger med Johan och Ren här. Edvin Lovidius som bland annat var femma på Tempo SM tidigare år utomhus då. Ligger nu på hjulet i Johan och Ren här nu. Höga wattsiffror över 5-6 watt per kilo. Det här är en stark duo som har fått en lucka nu, Jon. Det är en stark duo, men du kommer också se här att när sprinten kommer så kommer Danell trycka på väldigt hårt så de kommer plocka 3-4 sekunder bara i den här sprinten. Nu ställer han sig på pedalen då, Edvin Lovidius från Outbreaker som ju är en erkänt väldigt, väldigt duktig sprinter. Sett honom utomhus flera gånger om och han besitter en väldigt hög fart. Kickar till rejält här nu och tar poängen här för Johan och Ren då. Och så får vi se vem som tar där bakom. Är det Selfe, va, ser det ut som? Ja, Aron Selfe. Går in på tredje plats. Samuel Brännlum, Johannes Keiding, Jakob Björklund, Jens Liljekrok, Lindbom där. Också högt upp placerad. Och så ser vi att Johan och Ren går upp i tät direkt återigen då och vill hålla hög fart. Han vill hålla ut fältet här, stretchar ut rejält och grillar dem här nu i början. Ja, det vill han. Och det är nog ganska bra gjort för att det är många starka spurtare som Mika är på damsidan. De kan ju kicka några sekunder om vi inte släppa för många sekunder till Johan. För då blir det jobbigt. Då blir det jobbigt. Elias Augustsson Wendel såg vi högt upp där också. Uddevalla cyklisten Ungesson högt upp i gruppen här nu också. Robin Liljeros, Henrik Öjer har vi också där, Johan Virén. Ja, det är många duktiga cyklister med i det här fältet som är långt, långt utsträckt nu efter den första spurten. Men nu är det då 1,5 varv inför nästa sprint. Ja, men det är några som har tappat. De kommer få slita i chikanen för att komma ikapp med första gruppen. De kommer nog göra det för att nu blir det ingen sprint det här varvet. Utan nu ska vi åka ett helt varv kan man säga härifrån innan det är sprint igen. Och så får vi se om du har läst raceboken eller om det är några som går för sprint här direkt. Ja. Men nu är det alltså ett varv kvar då till nästa gång man kan samla poäng. Och då är det just på den här championsprinten då som man kommer kunna samla poäng. Men nu så är det bara, eller nu kan man helt enkelt inte få några poäng. Nej, jag ser att de har koll på det här. Mm. Det här gänget, det är erfarna swiftare rakt igenom. De gör inte en extra tum alls för att få vara med, utan de vet vart de ska lägga sin effort. Precis, och vi såg ju då alltså Edvin Lovidius som tog första fullpottaren, om vi får kalla det så då. Samtidigt som Robin Liljeros, han har gjort det många gånger tidigare under den här Sverigecup-tävlingssäsongen. Vart högt uppe i tät och kört offensivt. Gör det nu tillsammans med Henrik Öjer. Hade en lite problematisk säsong förra året. Men nu är han på väg tillbaka, Henrik Öjer. Ja, det är ju fint här nu. Mikael Nilsson från Outbreakers också. Som kört väldigt offensivt. Inledningen till den här Sverigecup-säsongen går upp just nu i tät. Det är många erkänt duktiga namn där uppe i tät nu alltså. Ja, det är det. Då ska vi se hur de tar den här backen. Det kommer inte vara någon sprintpoäng den här backen heller nu, men det kan ju frågan vara om de ville göra någonting för att splittra fältet lite sig. För det är ganska många som är i första klungan ändå. Det är ju det, det är ju det. Det är många som känns som det är många som har fått släppa på första gruppen här också för det första varvet redan. Ja, det är mer än vad jag trodde. Viker de höger här nu då. Ingen sprint på det här varvet. Vi får se om det är någon som ändå trycker på lite i den här backen nu och försöker splittra upp fältet då. Det skulle inte förvåna mig, men det är höga wattsiffror alltså. Ja, det är högt. Det är röda siffror i backen. Det är något som går.
ville dra sönder det. Hansen som går. Hansen och Angeli Ros. Så det kommer att vara utdraget. Och det är ju lite också. Man tycker man får vila ner för. Men är du på efterkälken så kommer du behöva trycka ut för. För en grupp går så fort ner för här. Och sedan när man tycker man har vilat. Eller då så kommer den lilla vänsterkurvan upp för. Då behöver man trycka 6-7 watt igen. 8 kanske. Mm, och ni ser Johan Norén alltså, nu kör han brutalt hårt här för att försöka ändå stretcha ut det här fältet. Robin Liljeros är det som följer närmast där bakom. Och nu nästa gång då de placerar Champions Sprinten här, då är det poäng att köra om det. Det är det. Och Liljeros han gör ju bra så försöker hålla 3-4 meter nu till Norén. Men nu är det ju 9-12 meter bak. Ja. Björklund förstår faran så han går ju upp. Precis, Jakob Björklund som har kört så fint i inledningen av den här Sverigecup-säsongen går upp nu och lägger sig på hjulet bakom Norén. Får en bra färd där då om Norén fortsätter på de här höga wattsiffrorna. Där bakom ser vi Edvin Lovidius som tog den första inlagda sprinten. Han högt uppplacerad just nu också på en fjärde plats i fältet. Ni ser där att han vill försöka få en bra timing här nu inför vänsterböjen som kommer. Ja. Då kommer jag komma i gruppen bakom, men nu det kommer gå otroligt fort i gruppen på den här sprinten, kan jag tänka mig. Erik Ljungar också som vi pratade lite inför här nu från Specialized Concept Store Göteborgsteamet på tredje plats just nu. Men nu är det röda siffror. Johan Norén fortfarande i tät. Jakob Björklund kommer starkt bakifrån. Erik Ljungar också. Men Björklund ser ut att tajma det här bra. Men då kommer de rasande bakifrån. Samuel Brännlund, kolla på den farten han kommer. Men det såg nästan ut som det var Erik Ljungar som lyckades hålla undan precis där. Och så kom ju Samuel fort bakifrån. Det stämmer. Det såg ut som Erik tog detta. Nu är det ju på snabbt ner pulsen, återhämta sig. För att ta nästa sprint så kommer det kicka klein nu. Om man ser att det splittras upp. Och hastigheterna ligger runt 50 hela tiden när de börjar köra. Kommer att gå ner lite under vilande. Men du ser ju att efter varje sprint så luckras fältet upp. Det är lite cyklister då som ansluter tillbaka igen till den här gruppen. Men kommer säkert få det kämpigt nu för nu är det inte långt kvar till den nästa inlagda sprinten då. Nej, vi ser det. David Olsson, spets, Wengelin fick jaga i kapp. Så att de fick nog slita lite för att komma i kapp där. Mm. Och nu kommer de då vika höger här och ser det upp mot återigen dags för sprint då och The Clyde Kicker. Och vi ser Pettersson har fått en liten lucka här nu när de viker höger. Men han kommer lätas upp ganska så fort. Skulle inte förvåna mig här nu när det börjar branta till. Det känns som de samlas nu. Edvin Lovidius drar igång en tidig fartökning här. Han vill försöka ta ytterligare poäng i den här stigningen. Det var ju han som tog den första poängen i den här Clyde Kicker på första varvet. Det ser ut som att han tajmar den ganska bra. Kommer nog plocka en hel del poäng här. Ja, det gör han. Edvin tar det selfie tvåa. Så att det är... Aron har ju startat väldigt bra också. Som gick upp från B förra veckan. Vilket avancemang. Ja, verkligen. Men det vet jag av erfarenhet att han är otrolig sprinter. Han har ju kanske en väldigt bra sprinttränare också i Robin Andersson. Ja, riktigt kul att se, men Edvin Lovidius har tagit båda Clyde Kicker-sprintarna nu och ja, det är spännande att se hur långt det räcker för honom. Vi ser att det är ett riktigt långt fält nu och ligga en sekund bakom, måste du trycka så mycket för att gå ner för en utförsbacke här. Så det tar energi. Men nu är det och har man ju ett och ett halvt att gruppera ihop sig. Precis, nu har de lite vila om de vill låta varandra ge sig själva lite vila, vill säga. Men det är ju inte alltid de vill det. Nej.
Angelin ligger 6 sekunder efter grupp, 9 sekunder efter gruppen just nu. Mm. Vi ser att det är många som har fått släppa på första gruppen. Tobias Belfort ser det ut som faktiskt, som går upp och ställer sig på pedalerna, ökar takten lite där. Emma Belforts man som är med och kör här idag. Anders Bergström Frisk då återigen där, placerad någonstans i mitten av fältet. Mikael Nilsson också, Johan Norén också. Ja, alla de stora favoriterna i fördagen här sitter fortfarande kvar i den här första gruppen då. Och jag tror väl nu att nu kommer det inte vara något sprint här. Utan det är någon som antingen går på utbrytning eller jag vet inte riktigt vad som händer. Det är Hansen som sticker lite märkligt kanske. Men det var också det som var kanske lite tanken med att ha de här vilorna emellan här, att det ska finnas möjligheten att göra lite utbrytningar och sånt. Så det är ju kul att det händer någonting också, så att de inte bara kör igenom de här 1,5 varven. Nej, det ska hända lite. Det är ju offensiv körning, det premieras på sådana här race. Daniel Pinto där, någonstans mitt i fältet. Liljeros också, Johannes Keiding går upp. Erik Ljungar också högt upp i fältet. Så ser vi... Var det... Jerry Eriksson som låg där någonstans också. Ja, det är många duktiga cyklister kvar i den här första gruppen. Jag skulle kunna tänka mig att om Norén vill sätta till... en stöt här, så kanske inte det är nu nästa varv på sprinterna, men gången därpå. Och då tror jag att han fullföljer istället. Han kommer med mig i sprinter, men när de andra vilar nerför, då kommer han att trycka på. Det skulle jag kunna tro är Johan Noréns plan. Jag har kört mot han i Swift Racing League och... Då har han ungefär den sträckan kvar som vi vet att han kan ligga och mata 6-7 watt hur länge som helst. Mm. Ja, det är ju det som han besitter ju någonting helt otroligt där med de höga vatten han kan hålla under en sån lång period. Nu är de på väg återigen uppför här då. Inga poäng att köra om denna gången. Nej. Men får se om det är någon som väljer att trycka på. Ja, Robin Liljeros ställer sig på pedalerna. Han vill försöka skapa någonting här nu över krönet. Får en liten lucka ner till de övriga. Det är långt utdraget. Kronan går ju med en hög fart nerför. Ändå så får man inte vila alla sänger vänster här. Ja, det går brutalt fort här idag alltså. Nu går vi in för en sprint igen. Så att får vi se vem som återhämtar sig bäst. Fältet samlas ihop lite då på väg ner för här. Och det är inte långt kvar då tills det återigen då ska sprintas om poäng. Den här Sverigecup-deltävlingen nummer 3 idag. Och nu känns det lite som kanske tävlingen har börjat sätta sig lite. Vi har en stark grupp där framme som förmodligen kommer att hålla ihop under större delar av den här tävlingen. Om det inte är någon då som... kör extra hårt och kanske går ifrån med någon form av solo eller utbrytning eller sånt där känns som. Så är det. Ser att Christian Nyström trycker på lite extra tidigt för att försöka få skapa någon poäng här. Elias Augustsson vänder också högt upp där nu. Och så ser vi Henrik Öjer också där. Försöker tajma en bra ingång i vänsterböjen här nu. Och så har vi då championsprinten här nu. Ska vi köra fram till portalen och samla poäng. Jonas Viren ställde sig upp på pedalen också. Han Christian håller undan Nyström. Han gjorde det, ja. Nyström, Sjölander, Brännlund tror jag. Ja, det stämmer.
Det har varit en ganska tuff sprint. Finns de starka som inte gick på den sprinten, de ligger kvar. Och nu ser vi ju vem som börjar trycka på där fram. Tänk att du misstänkte det där. Johan Orén, Hannes Bergström Frisk, Daniel Tidholm, Edvin Lovidius, Tobias Belfort, Elias Augustsson Wendel. Många starka namn där uppe nu. Hannes Bergström Frisk är det väl som är närmast nu, Johan Orén. Men nu går han upp och kör sitt patenterade höga wattsiffror, Johan Orén, och försöker grilla de övriga här nu inför nästa inlagda sprint. Det gör han. Och sedan så då får folk jaga i kapp. De ska maxa för sprint. Och så får vi se vad som händer efteråt, så om man fortsätter eller om man väntar lite till. Ser vi också Mikael Nilsson återigen då, starkt högt uppplacerad nu inför den här sprinten här. Daniel Tidholm från eSport Race Team ställer sig upp på pedalerna nu också, ansluter bak på hjulet till Johan Orén, har en bra position här nu för att plocka den högsta valören utav poäng på den här inlagda sprinten. Ser det ut som att han har hyfsat bra kontroll på det här, Tidholm? Ja, Tidholm tar det här och sen kommer Brännen in på tredje plats efter Norén. Norén tar det lite lugnt än. Men nu är det ju ett och ett halvt varv där det kan hända saker. Precis, och nu har vi kört så pass långt, 14 kilometer. Snart 18 minuter körda, så nu börjar det ju kännas rejält i benen. Ja. Tittar man skillnad på damerna här, så det är betydligt mycket fler disk, aerocyklar och diskhjul på det här fältet. Procentuellt. Ja, vi var ju inne på det lite tidigare, och för de som inte kollade på damernas tävlingar där, Jon, vad hade du föredragit för cykel på en sån här bana och när man kör sån här sprintar eller sprinttävlingen? Ja, jag skulle ju ha gått för en skott med diskhjul, eller också plöja till det lite med en Buffalo bike med disk. Men hur kommer det sig att du skulle välja de cyklarna? Är det för att du har liksom, att du kör bra på de cyklarna, att du trivs med dem, eller är det att det är någon form av fördel med att välja en sån cykel? Skotten är ju, den är lite lättare uppför och har väldigt bra draft. Buffalo biken, den är tung, så du kommer ju komma som en kanonkula när jag går ner för. Och det kommer ju krävas mycket mer vatten när du går uppför med den. Jag har kört den här banan några gånger med Buffalo Bike. Det är en trivsam tur med mycket watt. Mycket watt. Bra träning. Ja. Bra träning, ja, precis. Ja, men det är härligt. Ja, ingen inlagd sprint på den här varvet. Är det icke. Och vi ser också då att cyklisterna har samlats ihop lite igen. Det är ingen direkt som har väljat att sätta in någon överdriven attack. Samtidigt som jag säger det, så är det väl, är det Anders Bergström Frisk eller var det där framme som ökade takten? Det var Tobias Belfort var till och med var det, som ökar takten och kör och får följe av Henrik Öjer då, som fullföljer. Inga monsterhöga wattsiffror kanske nu, samtidigt som jag säger det så går han över 5 watt per kilo. Det är ju höga watt. Det händer ändå lite på de här inlagda, vad ska man säga, vilovarven kan vi kalla det så, även om det inte är det. Ja. Man kan ju inte säga att man vilar när man ligger 45 km. Nej. Men nej, och det är kul att se också att det blir lite offensiv körning. Det hade varit kul om det kunde lyckas också för någon av dem här. Men det är svårt att komma ifrån på sådana här bana. För nu känns det som att tävlingen börjar sätta sig lite. Det har kört 20 minuter och många trötta ben. Sant, och i den här gruppen så är det ju, de är väldigt jämna. Mm. Och de flesta känner varandra utan och innan, för de kör mot varandra dagligen nästan. Vad tror du blir det viktigaste att tänka här på nu då, när vi har kört snart halva tävlingen då, för de som sitter i den här gruppen? Det gäller att vara vaksamma på vem det är som går och gör någonting. Det är det viktigaste. För att
nu när man börjar varva åkare så ser man dem som ligger där fram. Har du legat i grupp och inte riktigt haft koll, då ser du inte om den är varvad. Och då kanske du offrar dig och drar igång flera. Och så har du bränt dina tändstickor. Men det är ju som sagt så att vi har ju de här som har kört Grand Prix och andra stora event. De kan ju det här utan och innan. Och de som är lite mer ovana måste ju vara vakna när det väl händer. Vi ser ju Christian Nyström här nu från eSport Race Team som attackerar lite upp backen här. Är det för att han vill försöka skapa någonting här nu då inför den nästa inledning? Ja, han värmer upp inför TTT imorgon på Swift Racing League. Okej. Bra uppvärmning. Verkligen. Lite av vårat sing då. Vi värmer upp med ett race. Det är bra. Nej, jag tror han ville testa lite och se vad han kan göra. Nu är det ju, kommer in för en sprint och kan han dra ut och förbereda för andra åkare i teamet så är det bra. Nu vet jag inte hur många som är kvar i hans team, PSRT. Yes. Han är väldigt explosiv. Mm. Jag vet inte, Aron Selfie, är han kvar i gruppen där eller? Nej, jag tror det är Tidholm. Tidholm, ja då är det Christian Tidholm och ja, det är de två som är kvar då i den här första gruppen. Ja, men när man tittar så är ju många starka sätt att åka det som vi har här. Vi har några outbreakers också, 1, 2, 3. Ja, det är många. Daniel Pinto. Det här kommer att bli en sportfest ur det här varvet känner jag. Det känns bra. Vi har inte pratat så mycket om Daniel Pinto. Han är lite upp och ner sådär. Vissa dagar kan han verkligen få till det och andra dagar så får han inte helt till det. Men han är alltid farlig. Han kan alltid vara med. Någon vi inte har pratat om heller är ju Joel Bodén, norra. Han är riktigt skillad med bra tryck i benen. Ja, det ska bli spännande att se Joel i framtiden. Han kan lyckas. Han är otroligt stark alltså. Det vet jag inte om går. Det är något som går tidigt. Se om vi kan se. Det är väl Palle Sjölander där som har gått tidigt. Ja. Och då ser vi att Tobias Olsson jagar Kading och tar tredjeplatsen precis efter Brännlund. Han hade perfekt drag och gjorde precis som jag sa. Ligger lite lagomt och sen kickar till det sista. Ja, riktigt snyggt kört. Nu är det inte mycket vila. Så är det på det igen, snart igen då. Ja. Och nu går Norén fram igen. Förväntar jag mig. Mm. Och han vill försöka grilla dem efter de här. Det har varit samma nu några gånger. Efter den här championsprinten att han går upp efter det och försöker hålla ett högt tempo för att göra livet svårt för de övriga. Alltså. Så är det. Och följer då utav Ronny Tidholm och Mikael Nilsson där bland annat Hannes Bergström Frisk och så Limpan också då. Men det känns väl till mycket som att det är Johan som får ligga och hålla en hög fart här inför och dra upp de övriga lite inför den här sprinten som kommer här nu. Ja, det är ju så det är och nu kommer vi se att det kommer explodera från röda siffror. Brännlund sticker först. Samuel gör Brännlund. Hannes Kading kommer där också. Sjölander, Palle ser vi också högt upp där nu. Daniel Pinto och Johan Norén tappar lite fält där. Men det är Brännlund för, var det Sjölander? Ja, Björklund, Kading tror jag. Mm. Och då är det ett och ett halvt varv med försök till återhämtning ändå. Mm. Ja. Vi fick inte kalla det vila. Nej, vi kallar det zon 2. Zon 2. Uppvärmning för TT. Exakt. Ja. Elias Augustsson Wendel, duktig mountainbikecyklist, ung herre som är högt upp där nu.
i tät. Kör bra idag. Palle Sjölander också placerar sig högt upp. Tobias Olsson också med i den här gruppen. Det är han som anför där nu. Från Swedish Shifters Balder-teamet. Sen vi följer Johan Norén här då. Det känns ju lite som att Johan har en plan med dagen. Att han vill sätta en hög fart mellan de här två sprintarna. Och så, han ja, de är ju många i teamet kvar. De är många i teamet kvar. Och han grillar nog så de andra kan bara ligga med i gruppen och låta andra jaga. Ja, du tänker att han försöker göra en liten bra resa för en sån som Tobias Olsson och Henrik Öjer och dem. Ja. Och Wendel också. Så det är lite smart. Samtidigt som Hannes Bergström Frisk då attackerar och får faktiskt en liten lucka ner till de övriga. Ja. Och det är ju frågan om han har den orken att han kan ligga på ett helt varv här nu och dra ifrån lite så som de andra då. Hannes Bergström Frisk som bland annat var femma på de svenska mästerskapen i tempo 2020 och sexa på SM i tempo 2017. Och tävlat internationellt i många, många år. Han var också femte plats på linjeloppet i svenska mästerskapen 2019. Och 2018 var han på en tredje plats på tempomästerskapen. Så ni hör själva, han är en erfaren, duktig cyklist med många fina meriter genom åren. Följer vi Mikael Nilsson här då ifrån Swedish Outbreakers som gör en bra tävling idag. Han har varit ja, han har kört bra alla deltävlingar hittills. Martin Nilsson, ja. Ligger han med här i den här gruppen. Ja, jag sa Mikael, Martin är det ju såklart. Samtidigt nu då som de är på väg in mot stigningen här igen då, men då är det ingen sprint på det här varvet. Men Johan Norén, han ökar takten här igen. Yep. Försöker ansluta upp till Hannes Bergström Frisk som har fått en ganska så hyfsad lucka nu faktiskt. Och här är det nu att här ligger man i gruppen, den kommer gå fort utför, men om de vågar trycka på i tät nedför så kommer det ta några, kan det ta hela det följande partiet innan någon kommer ikapp. Stark gruppen nu, eller de som är i tät här nu alltså, med bland annat Jakob Björklund, Johan Norén, också då Martin Nilsson. Som jagar Elias Angelsson Wendel också högt upp där placerad nu. Jagar alltså Hannes Bergström Frisk som är i tät just nu. Och det ser nästan utstuderat hur Björklund punktmarkerar Johan Norén nu. Och då går vi in för två sprinter igen. Varvning och backe. Det går fort nerför här nu. Inte långt kvar till nästa inlagda sprint. Johan Norén ställer sig på pedalerna. Han är offensiv, men han får inte de här jätteluckorna. Nej, men här kan han framgå tidigt nu. Och ingen följer på.
Och här, de behöver trycka så mycket höga watt över Johan Noréns max. Men skillnaden är att han kan ligga kvar sen och då när de andra vill vila. Mm. Så det här kan ju vara ett sätt för han att fortsätta nu. Han trycker på bra nu, Johan Norén. Och ser väl ut som att han plockar de här poängen. Mm. Och då är det inte långt på till nästa inlagda sprint. Nej. Jag vill se hur utdraget det blir efter den här Champions sprint. De som är där bak kommer behöva jobba 20-30 sekunder extra för att komma in i första gruppen. Innan de ska hinna varva ner för nästa sprint. Mm. Så det, position är så viktigt här. Och Petter Olsson, det är ju såklart Swedish Outbreaks Riders och inte Outbreakers. Men jag tycker det låter så härligt med Outbreakers. Det är därför jag får det i munnen hela tiden när jag säger det. Men jag ska såklart försöka rätta mig när jag säger detta teamnamn. Men ni kör bra ikväll med Nilsson, offensiv cyklist. Härligt att se. Samuel Brännlund följer vi här nu också mitt i fältet någonstans. Runt 5 watt per kilo. Inte långt kvar till nästa inlagda sprint. Senast körde han bra i den här sprinten. Vad tror du om Samuel nu, Jon? Jag tror att Samuel kommer gå riktigt bra backe. Komma in på ta den här sprinten. Sedan så tror jag han är vaken när Norén fortsätter. Du vågar till och med sticka fram så mycket så du tror att Samuel kommer ta den här sprinten här nu. Ja, det tror jag. Ja, vi får se då. Han har varit stark de sista två. Okej, den går upp där också, högt upp. Men så ser vi Samuel Brännlund nu, ställer sig på pedalerna i sina Movistar-kläder. Och det ser väl ut nästan som att du har rätt i detta. Johan Norén avancerar lite också där bakom. Kommer inte riktigt in i suget bakom Samuel Brännlund, utan det är Samuel som tar den där. Ha? Vilken koll du har, Jon. Ja, du är ju som ett öppet facit. Härligt att se. Det är lite tråkigt att jag hade tur den här gången. Ja, du hade tur. Och Björklund också högt upp placerad i den sprinten. Daniel Pinto ser ni här också nu och Johan Norén. Men nu ser vi första grupp här som jobbar de ihop, så skulle det kunna gå riktigt fort när de andra jagar, men de lugnar ner sig lite mycket. Mm. Man skulle gärna vilja se någon som lägger in någon sån här riktig monsterattack nu. Ja. Men det är klart, det svider ju benar rejält nu med 26 km körade, men det är dryga milen kvar att köra fortfarande, men det har gått fort hela tiden. Ja, det är tur att de får köra zon 2 här nu 1,5 varv. Du är så snäll, Johan. Ja. Och ja, det är inte mycket tycker jag emellan också att någon avstickare försöker göra något. Och det är alltid någon som drappar av en efter en. Mm. Men den här gruppen har ju ändå hållit ihop länge nu. Det känns som att det är favoriterna som sitter där framme nu idag. Och det är svårt kanske att komma ifrån den här gruppen och skapa någon större form av utbrytning. Utan det känns som att man försöker samla sig på de här 1,5 varven nu och så är man med och helt enkelt hoppas på att man har bra ben inför varje spurtvarv. Ja. Och för er som sitter hemma och tittar nu så kan vi säga att det är klart med den sista deltävlingen återigen där vi kommer hålla den live och det kommer vara i Stockholm i Kungsträdgården på Volvo Cars Showroom den 5 februari. Så skriv in det i kalendern, då kommer vi att träffas där, alltså live i Stockholm. Och köra den sista Sverige Cup-deltävlingen, så det är en av nyheterna inför denna kvällen. Och det ser vi väldigt mycket fram emot, så se till att ta er till Stockholm den 5 februari. Sen Conny, så har vi en liten ny nyhet också, som vi sa i inledningen på damernas tävling, lite om hur vi lägger upp själva streamen och så här nu efter nyåret, så blir det en liten nyhet där. Du kanske kan berätta lite mer kring det? Ja, men precis. Det kan jag säga också att det här är ju sista loppet som vi producerar så att säga själva. Sen så kommer världens bästa streamingföretag ZMS Streaming Studio att ta över produktionen för det här.
Så att de kommer att producera sändningen och vi kommer att fortsätta ha olika typer av kommentatorer som gör det här. Så att det kommer att bli så himla häftigt och kul. Ja, det ska bli riktigt, riktigt roligt. Så efter årsskiftet, alltså när vi kommer tillbaks med de sista deltävlingarna i Sverigecupen. Det är ju en lång säsong och det är ju 5 deltävlingar efter juluppehållet då. Den första deltävlingen drar igång den 8 januari och då är det ju på en klassisk bana, Richmond. Som vi kommer att köra då, ett scratch-tävling på 32 km. Så skriv upp det i kalendern och ät inte för mycket julskinka så ni behåller den här härliga formen som ni som tävlar har haft här innan jul. För det är inte något jättelångt juluppehåll tills vi är på det igen. Nej, jag tror nog att de flesta också kommer att svifta ganska mycket under julledigheterna. Eller hur, Jon? Det är som sagt, sviftare är ju tävlingsbenägna kan man ju säga. Om man jämför med kanske vanlig traditionell cykling. Det skulle jag vilja säga. Det finns ju möjligheter typ dygnet runt. Och det är väl egentligen det grundträningen som är mellan jul och nyår här, så att man är fit for fight för annat efter nyår, Sverigecup bland annat. Mm, sen ska man ju inte glömma bort att vi har ett SM också den 22 mars som man ju också vill ha en bra form i, och där kan jag också kanske inte säga att det är helt 100% säkert, men vi hade möte med Swift och Swift kommer att ha en representant på plats i Luleå under SM, och man var också väldigt tydliga med att en viss herr Erik också hade tillstånd att resa just den dagen, så att sug på den, det hade ju varit någonting va? Ja. Ja, riktigt kul. Riktigt kul. Samtidigt som Henrik Öjer är det nu som är i tät tillsammans med Pettersson. Jonas Pettersson. Precis, Jonas Pettersson. Fått en liten lucka ner till de övriga. Snart 3 mil köra då. Då kommer vi in för den sista sprinten innan morgon, om man säger. Så att det kommer bli en sprint, en klättring, ett och ett halvt varv sen morgon. Och vi ser ju vem som nu börjar hända i saker i klungan. Tempot höjs inför den här backen. Verkligen. Johan Norén kör stenhårt nu. I tät just nu. Henrik Öjer. Ja. Det kan bli ett par tempo lite där. Det såg ut som att det var försök till någonting där va? Såg det inte ut så? De två teamkompisarna. De är vakna alla andra. Men han har en bra lucka med sig här nu in mot den här sprinten här, Johan Norén. Och nu får vi se om han orkar fullfölja efter det här också. För nu har han en ganska så bra lucka. Höga wattsiffror men inte allt lika höga som de där bakom. De plockar in på honom mer och mer men han kommer hålla undan och ta de här poängen. Gör han det nu? Får vi se om han fullföljer. Nej, det gör han inte. Han slår av lite på takten där då. Men fint kört där utav Öjer och Norén. Absolut. Norén har tagit några bra skalp på den här platta sprinten. Så. Verkligen. Man ser också att det är många cyklister som börjar bli trötta nu. De får släppa kontakten här nu. Även de i första gruppen. Den blir mindre och mindre nu. Jajamän. Det är ju det här att orkar man inte med i sprinten kommer man få jaga så mycket längre fram tills man kommer i kapp då. Mm. Och nu kommer vi också varva några cyklister under banan. Kan bli lite rörigt och samtidigt har man ju möjlighet att slingshotta på framgångarna cyklister och få komma in på deras hjul, trycka till och swisha förbi. Mm. Så här kan det komma fram. Är man riktigt smart swiftare så går man på den. Man går på andras hjul, kommer förbi lättare. Och den här backen kommer nog att bli väldigt tuff. Ja,
Anders Frisk har vi inte pratat så mycket om, men han sitter med i den här gruppen också. Kör bra idag från Team Swedish Fifters Specialized Concepts i Göteborg-teamet. Tyckte man kunna se Gabriel Kyl med i den här gruppen också. Hannes Bergström Frisk, Martin Nilsson är ni där lite längre ner i fältet nu. Får vi se då. Senast var det Somri Brännlund som tog hand om den här sprinten. Han kom fort där bakifrån igen. Han kör bra på de här inlagda sprinterna när det går upp för Samuel Brännlund alltså. Men Johan Norén kommer ta lite poäng även på den här sprinten och Jakob Björklund också. Vi ser Hannes Keiling där också då, högt upp. Vilka brutala sprintar, så kul att se alltså. Verkligen. Och ni ser igen att det är en väldigt lång grupp. Några till som fastnade i den här gruppen som man kör om. Ja, det är ju nackdelen om du inte kommer förbi de här cyklisterna som varvas då. Att du, som du säger, du blir fast bakom dem. Och det vill man ju inte nu när det är så lite tid kvar också. Nej. Vi kör 32,5 kilometer. Så nu då, hur ligger vi till nu då? Då är det två varv kvar, eller? Kan säga, när du kommer till mål så är det sista varvet. Precis, sista varvet. Och då är det poäng över mållinjen sista gången. Ja, då är det bara placering. Ja. Ingen sprintpoäng. Nej. Följer vi Johan Norén här som har kört bra idag, vunnit de två inledande Sverige Cup-deltävlingarna har han gjort. Nu skruvar han upp tempot lite extra här, gör han Johan Norén med drygt ett och ett halvt varv kvar att köra då. Ja, Bergström Frisk har ju vilat lite i gruppen, om man kan kalla det så, lite och väntat. Han har sparat sig, för jag tror att han är väldigt sugen på att hänga på Norén här nu. Mm. Då går vi in på sista varvet då för dagen i den här Sverige Cup-deltävlingen nummer 3. Och det har gått fort här i herrarnas tävling alltså. Ni ser själva nu att Johan Norén har sett till att de får slita rejält där bak. Alltså det stretchas ut enormt här nu på det sista varvet. Han vill få med sig en bra träning hemma härifrån då, Norén. Daniel Pinto går upp och tar hand om farthållningen. Mm, vad tror du nu Jon inför sista varvet? Vem har vi först över linjen? Ja, vi har ju sett Norén på de två sista sprinterna på Champion. Jag tror faktiskt jag vidhåller det. Jag tror att han kan vara så fräck och gå väldigt tidigt. Trots att han gjorde den här attacken här nu. Du tror inte han brände för mycket? Nej, inte. Han är väldigt säker i sig själv. Men blir det en klångspurt då har vi se. Finns det många? Bodén. Otrolig kick har han i sprinten. Mm. Även Björklund i det här fallet. Mm. Går de upp för sista gången då. Dive kicker. Inga poäng att dela ut nu. Men sista gången är det de ska upp för backarna. Känns säkert skönt tänker jag. För den här killen, det har gått fort. De här killarna vill säkert köra 2-3 varv till. Ja, du tror det. Och ser det här, man spar ju inte på krutet. Man vill ju slita ut motståndarna. Så man trycker ju på. Röda siffror. Palle Sjölander kör hårt. Och vi tyckte man kunde se Mattias Svensson också där i mitten av fältet någonstans. Ja. Så helt fel.
Ja, fältet stretchar sig ut lite här nu. Nu är inte många kilometer kvar att köra. Inte ens en sådan. Drygt 900 meter. Nu gäller det att tajma målgången på ett bra sätt här nu. Stretcha sig ut rejält när det är Melin som anför. Och här rulla upp för det är väl inte det bästa. För då behöver man trycka på så bara den när gruppen kommer bakom och ser Bergström Frisk rullade. Han fick trycka lite extra över det här krönet. Men nu är han en så stark åkare så det ska inte vara något problem. Här går han riktigt hårt. Frågan, går han för sig själv eller lägger han upp för Martin? Nu ser Norén kommer nu 10 watt per kilo. Oh, nu händer det grejer då. 8-10. Det är den Det var en långa stor nu. plats va? Ska vi se. Jag tror att han försöker hålla länge nu. Nu satsar han allt här mot slutet här, Norén alltså. Har han gått för tidigt eller kommer han att kunna hålla över linjen? Ja, viker han vänster här alldeles strax. Där framme ser han portalen. Får vi se om han håller hela vägen då. Men då 10 watt per kilo går han upp och det ser ju svårt ut att de ska plocka in Johan Norén här nu alltså. Jag är ganska säker. Jag hade det på känn. Ja, du kan din sak. Du kan din sak, Jon Werme. Du hade rätt, för Norén håller ju undan där. Fint kört utav Johan Norén på sista varvet. Väldigt bra kört. Smart. Ja, riktigt kul. Och du hade rätt flera gånger om idag. Man kan säga att du kan detta med sprintar alltså, Jon. Ja, det är typ det enda jag kan. Nej, riktigt kul att se. Och hur lång tid tar det ungefär tills vi har ett resultat sammanräknat och så här? Jon, vad tror du? Hur lång tid tar det? Det skulle kunna ta ett par timmar. Vi ska kolla igenom. De ska ladda upp sina dual recordings, topp 10 och sånt också. Så det kommer en hel del att göra. Oj, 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 men vilket lopp och vilka sprintar vi får se. Men starkt av Johan Norén igen alltså, ändå att gå loss. Ja, mot slutet sådär ja. Ja, han visar ju verkligen att han har en. Det känns som att han har höjt sig ytterligare en nivå i år alltså. Han har varit väldigt bra tidigare år också, men i år känns som att han är ytterligare lite bra. Ja, det ska Nej, bli, kul att ska se. bli, ska bli väldigt spännande att följa de här cyklisterna både på SM och sen också ett kommande VM. Det är ju ingen tvekan om att Sverige har sjukt starka cyklister inom e-cykling. Och vi är ju såklart också väldigt, väldigt glada att ha en av de starkaste cyklisterna med oss i studion. Jon, det är ju varit skitkul att ha dig här idag. Verkligen, liksom roligt att få ta del av din expertkompetens. Tackar, tackar. Det var kul att få vara med. Jag tänkte också att vi kan ta och kika lite grann på de preliminära resultaten på damsidan. Nu när vi medan vi väntar lite grann på herrarnas resultat. Ska vi se om vi kan hitta dem alldeles snart. Då ska vi se om vi kan hitta en lista där. Så. Då ska ni se den i bild också. Det här är alltså då fortfarande preliminärt, men som vi då såg i live så är det ju Mika Söderström som tog hem det hela före Johanna Tidholm och trea är då Anna Svärdström. Sen har vi Lisa Hermansson, Emma Belfort, Katrin Nilsson, Anna Embring, Caroline Augustsson och sen får vi faktiskt då in Evelina också på en nionde plats, vilket ju är jätteroligt med tanke på det tekniska strulet som hon råkade ut för. Så det var ju väldigt roligt och Mona Lindqvist då på en tionde plats. Tittar vi i B så ser vi, här var min bekant, stark tjej som nummer ett, Helena Smederöd, som vi dessutom fick följa live sist. Vi ser också Karin Vinell som tvåa och Emelie Sjögren som trea.
Johanna Palmqvist 4, Anna Johansson 5, Ingrid Källström 6, Emma Köpmans 7, Erika Danielsson 8, Adelina Milberg 9 och Sofia, oj nu såg jag så liten text att nu såg jag inte vad som står det, Sofia MX bara som 10:e plats. Och i C då har vi Cecilia Lauri före Karin Anderö, före Hanna Johansson, före Åsa Danell, Anna Skog på en 5:e plats, Sandra Nyman på en 6:e plats, Anna Kindberg på en 7:e plats, Ann-Louise Ingvarsson på en 8:e plats, Katarina Rutgersson på en 9:e plats och Karin Gustafsson på en 10:e plats. Och sen i det också då Cecilia Lindqvist, Johanna Wikman och Johanna Westerlund. Ska vi se om det börjar trilla in några resultat på här sidan. Jag vill kanske poängtera att på Swift Power här så kanske det räknade poängen på varje varv. Jag tänker att det är ju varannat det ska vara. Ja, det är som, vi säger som sagt att det är ju preliminärt tills vi har sagt något annat på hemsidan. Så att det kan vara bra för alla att känna till. Så att och det kommer vi även att skriva sen naturligtvis. Ja, vad säger ni? Man blir alldeles matt. Jon, dina reflektioner och tankar och idéer så här. Beskriv kvällen som sådan. Jag skulle vilja säga att fartfullt som jag trodde. Det blev lite utbrytningar, särskilt på damsidan. Herrarna är ju lite mer samkörda och vet, känner varandra så väl. Så de vågar inte offra för mycket energi. Men de körde ju ändå offensivt och med några prov på utbrytningar och hålla fart emellan för att minska ner första klungan. Som du sa innan, det är häftigt att se alla de här enorma vatten de trycker i när det är spurt när de kör. Mm. Det rycker i benen, känner jag, när man sitter på sidan. Man vill också vara med. Eller hur? Ja, men och ganska kul upplägg också. Nu har vi kört ett scratch-lopp, ett ITT-lopp och nu ett poänglopp. Och det här var ju liksom de tre första, nu är det juluppehåll och sen har vi 5 stycken lopp till. Och då ska vi också klämma in ytterligare ett ITT-lopp och sen då en mix av scratch och poäng. Kul upplägg tycker jag. Ja, det är ju en nyhet ITT, men det är också, vi har ju många starka ITT-åkare i Sverige så att det känns ju inte rätt att inte ha med ett ITT-lopp. Mm. Nej, men absolut. Anders, dina tankar och summeringar kring den här kvällen? Ja, nej, men det har varit spännande. Det är ju kul att se att det är att liksom, en sån som Mika Söderström, att hon liksom får till det ikväll och tar en seger i en deltävling i Sverigecupen. Hon gjorde det fantastiskt bra idag. Väldigt kul tävling på herrsidan. Det är liksom kul när det är många olika som tar inlagda spurter. Och att det är en hel del unga cyklister också som visar framfötterna. Så nej, en väldigt rolig kväll och kul som ni säger att vi har kört lite, alltså vi har kört 3 olika discipliner här nu på både Sverigecup så här innan jul. Så det ska bli kul att köra de 5 sista och så ser vi fram emot också att samlas i Stockholm den 5 februari för den avslutande Sverigecup-deltävlingen. Mm. Och ett SM också i mars. Och ett SM. Precis, det är så mycket häftigt och roligt att se fram emot och vi hoppas ju också att kunna få se dig i den här rollen fler gånger, Jon. Få komma och joina oss som kommentator på de här loppen. Det var väldigt kul och väldigt bra gjort, tycker vi. Tack. Någonting annat som ni känner innan vi stänger butiken för ikväll som ni vill skicka iväg? Inte mer än att alla laddar för en härlig jul. Vad sa du, Jon? Inte mer än att alla ska ladda för en härlig jul. Ja, absolut. Det tycker jag är helt rätt. Det är ett väldigt bra medskick. Och du, Anders, hade också någonting på tungan.
Ja, men precis. I alla fall god jul där hemma nu och så passa på att köpa en licens inför nästa år. 300 kronor för en motionslicens. Så får ni härliga rabatter från Svenska Cykelförbundets samarbetspartner och ger möjlighet till många unga svenska cyklister att komma ut och tävla internationellt kommande säsong. Så se till att köpa en licens, motionslicens till nästa år. Ja, men jättebra. Och med de orden så tänker jag mig att då tar vi och stänger butiken för Swecup Race nummer 3. Tack till alla som deltog och tack till alla som tittat och följt den här sändningen. Vi tre, både jag och Jon och Anders, tackar så hemskt mycket för oss och hoppas att vi syns då efter jul. Ha en riktigt god jul och ett gott nytt år. Sköt om er där ute. Ha det gott! Ha det gott! Ha det gott! Hej! Hej!